Daniel Skog här är det som vi följer just nu då. Från TSB. Som har en liten lucka till de övriga. Vi har också fått höra att det har varit lite problem med bilden på YouTube. Men jag kan meddela att det problemet är nu löst. Så alla ni som väntar på bild där, finns bilden på YouTube också. Härligt. Vi kan ju göra lite reklam för det, Conny, väl, att vi har ju en ny streamingpartner inför den här SV-cupen för första gången nu så här efter nyåret. Ja, men absolut. Så att hela produktionen görs nu av CMS Live e-studio och de står för produktionen av det här och därav då lite nya teckensnitt, lite nya mallar och allting. Så att nu får vi också koppling från de som tittar att man har bild på YouTube. Så varsågod, härligt. Härligt, nu är vi igång. Ska vi ta en liten kort sväng in i D-class också så att vi får se hur det går för dem också. Vi ser om vi får någonting. Ja, där ser vi allihopa. Och här har vi alltså då täten i D. Och då ska vi se om det inte är Henrik Björk som just nu då anför den här tätgruppen. Och jagas ju då av Emil Wik från Västerås Cykelklubb. Och där har vi också, såg jag, Patrik Clifford och är inte Adam Wiegand också där. De följer på ganska bra här. Som sagt, här har vi täten i D, men nu tror jag att vi går tillbaka till täten i A och ser hur det ser ut där. Kan jag säga det också att det är Emil Wik från Västerås EK som leder totalen efter tre stycken tävlingar. I här klassen klass C så är det Erik Josefsson som leder den klassen och i B har vi Frank Kirek. Ursäkta uttalet där om det är fel, Frank, men Frank Kirek från e-sport race team leder i B-klassen och sen A-klassen då Johan Norén där vi är nu. Och nu så följer vi en annan e-sport race team cyklist, nämligen Daniel Tidholm som ligger på en 11:e plats totalt inför dagen. Så är väl sugen på att få ett bra resultat med sig härifrån idag säkert och gå upp på topp 10 i Sverigecupen. Men vi ser att det är ett fint samlat fält än så länge i den här tävlingen med snart 8 kilometer körda då. Ja, men precis. Och nu är vi inne i den här sega, långa uppförsbacken som jag pratade om. Och där ser vi att Joel Bodén passar på att göra en liten utbrytning och hakar snabbt på Rickard Larsén då, som inte vill släppa iväg Joel. Joel cyklar ju för samma team som jag, är hejdlöst stark och kan prestera otroligt fina siffror. Så att alltid spännande att se vad Joel hittar på. Han vill man inte släppa. Jakob kommer då också skjuta ur en kanon där. Rickard Larsén går upp i tät. Gabriel Filipov är det som också tar lite vind där nu uppe till höger. Följer vi Joel Bodén här då. Stadiga 174 i puls just nu. Cirka 85 till 90 kadens runt där. Ja, kör bra just nu. Gabriel Filipov försvinner ner i fältet där en bit också, lägger sig och sparar lite krafter. Ja, precis. Det är spännande att se också vad man har för taktik här också. Nu har man ju gått ganska hårt och precis nästan nu då besegrat de här tre backarna som vi pratade om. Nu går vi in på ett parti som är väldigt platt på den här banan. Och det ska bli spännande att se då vad som händer. Jag tyckte jag såg också att det är en cyklist som har gått iväg lite grann också. Jag hann inte se
vem det var som stack iväg där. Får man ändå ställa sig på pedalerna i alla fall och försöka hänga på Ja, sommarbrännen också. precis. Men det var, blev en liten lucka där. Där har vi, ja, det Ah, är okej, ju okay. Det är Nilsson. Nilsson. Nilsson som har fått en Jajamän, liten Martin lucka Nilsson. nu. Martin har ju kört bra i de tidigare SweCup-tävlingarna också och kört ganska aggressivt. Så att ja, det blir spännande att se vad han kommer att kunna prestera idag. Ganska beskedlig puls ändå tycker jag. Men fina watt. Och nu är vi uppe på den här lite plattare delen av banan, precis som vi pratade om tidigare då. Men vi ser att nu är det Jakob Björklund och Rickard Larsén som ligger längst framme och vill väl hålla uppe tempot lite grann. Det kommer som sagt att vara en platt del av banan nu och sen då när vi kommer ner och får lite återhämtning i utförskörning, sen kommer de här två backarna som vi tog direkt i starten också. Vi ser att Jakob Björklund som är uppe nu också ligger ju väldigt bra till i totalen. Han har ju presterat fantastiskt bra så här långt. Han Jakob har ju ligger ju gjort det. på en tredje plats. Har Precis, tredje plats. 149 poäng. Han har tagit både en bronspeng och en silverpeng i tidigare lopp så att, och kört alla tre loppen också, så det här är fjärde raka för honom. Verkligen, han har verkligen visat framfötterna under den här Sverigecup-säsongen. Senaste deltävlingen så blev det ju en tredjeplats för honom. Sverigecupen som vi körde innan jul- och nyårsuppehållet här alltså. Och innan det så blev det ju en andra plats. Så han, det är kanske idag som han får kliva högst upp på pallen, vem vet? Ja, precis. Vi har ju inte sett Johan Norén vara framme och göra några utbrytningar eller försök till att gå loss. Så att det är möjligt att han spar sig lite grann här och väntar till senare del av loppen. Ska vi titta in hos The B-Crew igen och se hur det ser ut i den gruppen? Om det har hänt någonting där? Här har vi alltså Där då. har vi dem. Där har vi B-gruppen och det ser ut som ett ganska så samlat gäng där också. Ingen som har gått loss i alla fall än så länge. Det är några av dem befinner sig fortfarande i den längre backen, men de här som vi följer, de har tagit sig igenom den. Tyckte jag såg. Där har vi Fredrik också som ligger väldigt bra till och bevakar. Är med längst fram naturligtvis och det har vi spruckit av lite grann. Ja, här har vi också en väldigt stark cyklist, Erik Egelstig. Vet vi ju kan prestera väldigt bra på cykeln och tittar vi också på totalen så ska vi se. Jag tror att Erik har inte kört. Ligger på en femte plats just nu i Erik totalen. ligger på en femte plats, ja, på 124 poäng och har en bronsplacering som bästa placering. Men Erik har jag ju också cyklat väldigt många gånger mot och han vill du inte möta i en spurt. Så att, Nej. ja, så är det spännande att se. Men återigen så är ju alltså Allan Myhre långt fram och trycker på och drar upp tempot rejält. Han gör ju det. Samtidigt Andreas Hagerstedt ser vi här också då 321, 300, ja runt en 350 watt ligger han beskedliga på här just nu med 147 puls. Kör bra här, alla Myhre. Kniper han ikapp ganska så enkelt där och går upp och tar tät. Vi ser också det, vi pratar en del om val av cyklar och sånt där också. Det är ganska många som inte kör Tron-cykeln nu. Vi ser också en del cyklar med diskhjul. Allan körde bland annat med diskhjul på. Så att här är det lite grann beroende på vilken tycke och smak som man vill ha. Ska vi gå in och se hur det ser ut för The C Group as well? De borde också befinna sig i. Ska se om de,
det är några där som befinner sig i backen och några har precis kommit ur backen. Och där ser vi att det är Daniel Skog just nu då som ligger längst fram. Och sen har vi väl det är Järliden och Claes Bergegård, Peter Lantz där också. Ja, de har blivit några mindre här också. De har skakat av sig några. Vi ser att det är några som har tappat den här gruppen. Så att Daniel trycker på fint här. Riktigt bra fart och har en... Ja, men nu gör att de andra får slita lite grann. Ska vi kolla in D-group också? Ja, de är de inne i den här stigningen just nu då, den långa, sega. Precis. Mitt då är i den. Och där ser... Emil Wik är det som anför den gruppen, eller gjorde det under en liten period där i alla fall. Patrick Clifford är det nu som går upp i tät. Emil Wik alltså som leder totalen efter tre event, har vunnit två deltävlingar. Han har gjort sig för Västerås EK, anrik klubb, det orangeklädda Västerås EK. Mm, verkligen. Och nu tittar vi på Patrick Clifford också, och de som cyklar mycket Swift vet ju att han brukar vara med och hålla många pass och cykla också långa pass. Men nu sticker Emil igen. Stark! Nu gör han det. Aggressiv. Stark, jag försöker skapa någon tärning här nu. Emil Wik, alltså från Västerås cykelklubb. Han kanske blir lite peppad där att vi snackar om honom, för nu så ställer han sig upp på pedalerna och vi grillar de andra rejält alltså. Nu ser vi honom här nu när han är på väg ut för då. Och jag har en 175-180 puls någonstans där. Inte så högt höga watt just nu då, men de övriga får slita för att komma ikapp. Ja, precis. Och pulsen är ju... Ja, verkligen liksom ja, hög puls. Verkligen. Should we go back to the A-class and see how it is there? Yes. Klassen då, Rickard Larsén i tät. Han är ju en sån här cyklist som gillar att borra där framme. Och är det någon som kan ligga och köra fort väldigt, väldigt länge i ensamma i tät, då är det Rickard Larsén. Men han blir i kappkör där utav Robin Liljeros. Här ser ni lite siffror då på Rickard Larsén också då. Just nu över 400 watt, 160-170 puls någonstans där. Ganska så låg kadens då, runt en 70 bara. Ligger han där, den duktiga Rickard Larsén som ju har varit svensk mästare i landsväg. Och han har väl, var det inte, jag tror han har fem stycken gånger som han har varit topp tre i de svenska mästerskapen i landsväg. Jag tror det är det, men låter vara lite osagt, men i alla fall tre då kan jag säga. Ja, precis. Och han har ju också börjat köra en del MTB nu också på slutet och haft bra positioner där också. Gjorde ju en jäkligt imponerande och kul utbrytning på cykelvasan också. Som inte höll då i och för sig, men väldigt aggressivt. Verkligen. Han kom ju från från VM som han hade kört i Skottland också då. Kom hem till Sverige och hade ju i Skottland... tyvärr ådragit sig lite problem med magen som många blev som körde just matchmästerskapen i MTB maraton. Men lyckades återhämta sig så pass han startade cykelvasan och attackerade där och låg länge tillsammans med Christian Klevgård som sedermera vann då. Men gjorde en bra insats här, tog bland annat bergspriset i Evertsberg, gjorde han ju Rickard Larsén under årets cykelvasa. Så ja, han hade en bra säsong här, han Rickard. Mm, ja men verkligen, och kul att se honom på Swift också. Vi har som sagt inte sett honom tidigare i Swecup, så att fantastiskt roligt att se att han har hittat hit också tillsammans med en hel drös andra starka cyklister naturligtvis. Och nu är det inte så för hemskt denna säsongen ska vi säga. Han har ju varit med tidigare ska vi säga, men i år så har han inte varit med. Det är viktigt. helt rätt Anders. Och här ser ni nu också ett axplock från alla fyra kategorierna också. Det är ju framförallt de här främre grupperna som inte har så långt kvar. De kommer snart att bege sig in i backarna igen då för de här två tuffa klättringarna.
Men vi ser ju det också att C-gruppen och D-gruppen har blivit mindre och har samma ledare, medan B-gruppen fortfarande är en ganska stor klunga faktiskt, och svårt att se någon direkt trend här, vem som sticker iväg i B faktiskt. De följer varann som på ett pärlband här. Ingen som vill göra något, men vi vet ju att det kommer att hända i de här backarna. Vi har ju alltså det tre kommer, ja. Tuffa backar. Precis. Jag kollade upp Rick Alashena nu, jag var ju tvungen att kolla upp det då. Då har ju han varit svensk mästare 2016, blev han ju svensk mästare. Och det var ju i Västerås som vi snackade om tidigare. Då pratade vi ju om med Västerås som en anrik klubb. När de arrangerade de svenska mästerskapen 2016, då vann Rick Alashena där, de linjemästerskapen. Och sen så har han ju varit tre gånger 2021, 2017 och 2015. Och så har han varit fyra på de svenska mästerskapen 2022 och 2018. Så ja, det är ju ganska så bra record skulle jag vilja säga i de svenska mästerskapen i landsväg då. Torbjörn Gelote följer vi också här då i B-klassen, ligger på stadiga 250 watt, ganska så låg puls, 140 puls just nu, placerad mitt i fältet här, kör bra Göran. Ja, jag tänker att vi ska ta och skutta tillbaka till the A-group now, för nu så kommer de snart att gå in i klättringen. Ja, titta då. Vi befinner oss faktiskt precis i klättringen här. Och titta här, Jakob Björklund och Johan Norén. Vilken skräll! Nu vill han försöka skapa något här, Björklund. Johan Norén hänger på hjulet. Ni ser bakom där också då, Hannes Bergström Frisk med flera. Det är många duktiga cyklister nu som förstår allvarligt det där. Jajamän, Samuel Brännlund. Nu är vi precis på toppen av första backen. Och som sagt, nu blir det lite utförsåk. Nej, lite lätt utförkörning nu då. Och sen så kommer man att gå in i nästa backe. Samuel Brännlund ser ju pigg ut. Hakar på bra här. Men jag såg också att var det inte Joel Bodén också som låg på sladd här på en fjärde plats och jagade också. Men de har fått några sekunder ner. Titta, det är några sekunder. Och det här är ju en brutalt bra trio nu som har fått en lucka. Oh. Det är inga duvungar det här. Det här är alltså just nu då, alltså de skulle jag vilja säga bland topp 3, topp 5 bästa e-cyklister i Sverige just nu som har fått den här luckan. Får se om de fortsätter, men ni ser, de ställer sig upp på pedalen. Det är röda siffror, det är det också där bak. Nu gäller det att man försöker knipa in den här lilla luckan. Ja, nu jagas de och det är nog klokt faktiskt att försöka ligga på så hårt som möjligt, för du vill inte tappa i de här backarna, men de bryggar väl igen va? Det är väl Lovidius som bryggar igen det där va? Visst är det Edvin Lovidius, men det är ju lite komiskt att det är just topp 3 i totalen inför dagens tävling som fick den här luckan tillsammans. Ja, det är kul att se. Johan Norén är det nu som borrar i tät. Ni ser vilka höga wattsiffror det är. Alltså, nu svider det rejält i benen. Ni ser långt utdraget fält. Och då kommer Rickard Larsén upp och säger: "Hallå Johan, vi är ju teamkompisar, Team Serneke Allback till vardags. Ska vi inte köra lite ihop också?" Ja, det är kul. Edvin Lovidius också på hjulet där till Rickard nu. Ja, precis. Eller vill han bara dra upp tempot ytterligare liksom? Nej, shit vad de kör nu alltså. Det blir riktigt, riktigt åka av och nu blir det lite vila utför. Men de som nu ligger här längst bak, se vad det spricker av alltså i fältet. De har ju ingen chans att vila och återhämta sig, utan nu är det ju bara gasa på för att hänga med dem här överhuvudtaget. Visst är det så. Det var många som fick släppa kontakten där i den där fartökningen i den senaste backen alltså. Ja, verkligen. Om vi hade en väldigt stor grupp alldeles nyss så har den blivit kraftigt desarmerad. Ska vi se om de kanske rullar i kapp då en del cyklister nu när det går kraftfullt utför. Men jag sa att det var Danne Tidholm bara som var uppe där också och tryckte på lite grann. Ja, nu trycks det igen. Vi ser vilka som går upp och tar taktpinnen. Robin Liljeros i vanlig ordning kommer fram där och vill ligga högt upp placerad. Stannade av lite, inte så här, det är ju höga wattsiffror absolut, men det vet att de här pojkarna kan väldigt mycket mer. Johannes Keiding ligger placerad någonstans mitt i fältet där också nu. Tidigare totalvinnare utav Sverigecupen i e-cykling. Mattias Wengelin sitter också kvar i den här gruppen här nu med strax 21 km körda, så snart bara en mil kvar då alltså.
Ja, men det är ju också den sista långa, sega backen som också ska besegras då innan det kommer ett ganska så platt avslut. Så att jag tror att det är nog, vi kommer nog få hålla i oss i den här sista backen, för här kommer nog Johan och kompani vilja göra någonting. Nu vill i alla fall Rickard Larsén lufta benen ordentligt. Och Lovidius fyller på direkt, men vem fyller på mer? Samtidigt som ni nu ser Precis. alla fyra kategorierna i bild också, så är det ju i B-gruppen då Svensson som har en liten, liten lucka, medan i C så är gruppen helt samlad. Och tittar vi, här ser vi i B-gruppen då, och jagas då av Börjes och Hultin. Även Bengtsson ligger där efteråt också. Har fått en liten lucka inför då deras klättring. Så man går in i en brant backe här nu, viker upp och så ska det klättras och då kommer hela klungan ikapp. Precis, Oskar Svensson som vi följer just här nu då ligger på 34:e plats inför dagen i totalen i B-klassen. Och krigar på här nu mitt i fältet och nu svider det rejält i benen, alltså över Ah, 600 jag ser att vi watt. har vi Hellström och Egil stig där framme före då Niklas Junvald som ligger långt fram och Allan Myhre såklart. Många Andreas duktiga Hagstedt. cyklister här som Andreas Hagstedt och så följer väl lite sen. snabbt där från Team Swedish Swifters, ligger på 25:e plats inför dagen. Och ser vi också att Frank ligger där uppe och vill ju naturligtvis positionera sig och också behålla kontrollen över det här loppet. Men ja, ska vi kanske switcha över till A-Group och se om de börjar närma sig nu sista backen? Samtidigt som ni följde där Anders Kungs ifrån Brudpiga som ligger på 15:e plats inför dagen i B-klassen. But let's head over to the A-class again. För i A-klassen, de har inte jättelångt kvar att köra. Här har vi dem nu och då följer vi återigen då Rickard Larsén. Det är samlat fält. Är det fortfarande? Och vi även Man ska ju vika följer upp här Hagerström. nu. Nu ska man vika upp och sen när man viker upp här så är det inte så långt kvar sen till den stigningen börjar. Se där, pang går vi in i stigningen. Och nu är det ju frågan, är det någon som sticker redan nu? Ja, vi ser att Johan Norén börjar trumma på. Oväntat va? Edvin Lovidius förstår allvaret i det också. Edvin gör bra svekuppsäsong hittills. Alltså, har ju kört väldigt, väldigt fint. Han var ju trea tidigare år i de svenska mästerskapen i linje bakom Lukas Eriksson och Hugo Forsell. Nu är han en av de som är tongivande i den här Ah. Sverigecupen-tävlingen nummer fyra. Det såg ut som han fick tekniska problem, Lovidius. Jag hoppas att det inte Nej. var det, men det såg ut som han fick en dropout och stannade rent. Så att, ja, nu är det de här cyklisterna istället. Ah. Hoppas att det inte var något skit som hände där, men vi får se. Förhoppningsvis får vi lite information om det sen. Så Jerry Eriksson kommer också upp här nu. Det är en liten grupp nu på sex cyklister som har en liten, liten lucka. En sekund ner. Vem är det nu som drar ner tempot lite grann? Ja, det är inte lätt att hålla efter Johan Norén och i den här farten. Men både Jerry och Samuel ligger där nu. Jakob ligger där. Men Johan har en liten lucka. Ni ser ju de brutala vatten som han producerar just nu alltså. Alltså man vill ju komma upp på hjulet på Johan Norén nu för att få det där lilla, lilla draften som man kan få. Samuel Brännlund, ni ser han ställer sig på pedalen lite extra där. Han vill försöka täppa till den här luckan. Nu kan jag lova er att hemma i stugan och Samuel Brännlund, där svider det rejält i benen. Också hos Johannes Keiding och Ljunggaard. Ni ser att alla de här nu går det fort i den här gruppen alltså. Det är inte många som hänger med när Johan Norén skruvar upp tempot. Samuel Brännlund och Johannes Keiding är i kapp nu tillsammans med ytterligare cyklister. Men nu gör det ont i benen. Ja, men absolut, det gör ju det och man ser också vad det här gör med klungan och med gruppen, hur det dras ut. Det är som ett jättelångt pärlband ni ser där uppe till höger, liksom
vad långt liksom utdraget fält blir, eftersom det är så enorma siffror. Så att nu är det inte alls en stor grupp som är i den här tätklungan då Joel Bodén har fått lite nya krafter och går upp och anför fältet. Viktor Lyschko också där, också duktig cyklist i vardags, som ju var nionde plats på de svenska mästerskapen i linje och tävlar ju flitigt, gör han. Och kommer ju nästa år också att köra för team IBT, Tree Peak, det danska teamet, landsvägsteamet, som ju har väldigt många svenskar till vardags. Och kör bra under den här Sverigecup-säsongen, gör han också. Tävlar ju en hel del e-cykling, gör han. Ja, absolut. Och vi såg att Jerry Eriksson gick upp också nu och trycker på och tar lite ansvar med att dra gruppen och hålla farten uppe. Direkt så börjar de andra fylla på också. Starkt kört av Nilsson idag också. Oerhört stöd av Martin Nilsson. Det ser väldigt stark ut tycker jag. Samtidigt som vi får lite siffror här på Jerry Eriksson då, som ligger på femma i totalen inför dagens från Team Swedish Swifters. 132 poäng totalt. Han ligger på 162 runt där i puls. Och just nu är det han som anför då den här lilla gruppen som är kvar, men det ser ju där bakom. Det är ju några cyklister som försöker. Det är Daniel Pinto som är närmast, va? Ja, Daniel Pinto är det väl, ser ut som han jagar där bakom. Och Rickard Lachén är det som jagar den här. Det är en duo som jagar den här första gruppen då. Ja, precis. Så att Pinto ligger väl och anför den där jagande klungan. Ja, men nu trycks det på här och som ni ser också, det är inte så himla långt kvar heller. Så att snart ska det avgöras och det kommer att bli stenhårt det här. Vem tror du tar hem det här? Det är ju ganska platt nu om vi ska vara helt ärliga. Det kommer en liten knix, men det är inte mycket att prata om liksom, utan det kommer att vara ganska lätt cyklat så det kommer att gå undan. Vem tror du, Anders, har störst chans att ta hem det här? Ja, jag tror det står lite emellan här mellan Johannes Keiding, Samuel Brännlund eller Jakob Björklund idag. Jag tror inte Johan Norén, jag tror inte det kommer passa honom här på slutet, men vi får se. Jag kan ha fel, men Samuel Brännlund eller Jakob Björklund tror jag på. Men vi får se. Rickard Lachén och Daniel Pinto i kapp. Precis, snyggt. Bryggar i kapp det där, ja. Och samtidigt då som ni ser alla de andra grupperna också, så är det väl ingen som har gått loss, utan de är ganska samlade. Längst bak i B-gruppen ser vi också vår vän och kompis Martin Hurtin som jagar en bra placering i totalen också. Ligger och trycker på bra där och bra koll längst bak, men vi ser att det är Junvall som ligger längst fram. Och ja, de är väl med där allihopa. Jag såg Egil Stig också och Frank var där också, så att alla är med. Men då tror jag ändå att vi transporterar oss tillbaka till A-group och ser nu de spännande sista kilometrarna. Jag får även kommentarer från på Facebooken från Petter Olsson som skriver Oliver Johansson i C-klassen kör 12 år är han och krigar på i toppen. Det är ju grymt att höra, alltså. Fasen vad kul. Grymt, Oliver, shit, kör nu. Roligt. Kör så du ryker. Ja, samtidigt heja, som vi ser heja. Jakob Björklund nu som attackerar i A-klassen. Nu bränns det i benen. Nu vill vi se allting i A-group. Jakob trycker ju skitfint nu. Riktigt, vi ser också riktigt fort. Ja, vilken press, vilket ryck han gör. Va? 3 sekunder har han nu ner till Lachén och Wengelin. Ja, han kör bra, Jakob Björklund. Ändå lite oväntat att han väljer att attackera så här. Jag trodde han förlitade sig mer på spurten här, men han kanske inte vill ha det till en sån här stor grupp som kommer in mot slutet och ska göra upp om det, utan han vill försöka skapa någonting innan här. Det är Rickard Lachén som jagar närmast där. Rickard vill få en bra träning utifrån den här Sverigecup-deltävlingen med sig hem i bagaget och kör riktigt, riktigt starkt nu, gör han.
Här har ni då Rickard nu som har en liten bit upp, men då kommer ju Edvin Lovidius och jagar ikapp honom och kommer med en brutal fart bakifrån. Och också Erik Ljunggren också kommer också där. Ljunggren ju som har kommit som ett stjärnskott den här säsongen, skulle vi ju säga. Och är väldigt högt Ja, rankad verkligen. inom e-cykelsammanhang. Och då var Ja, det men race om det verkligen. igen. Då var det race om det igen, ja. Det är spännande att se också om Jakob har krafter kvar nu, för det är klart att det tar ju in. Ja, då sticker Johan Norén. Då drar tänder Johan Norén grillen, kollar siffrorna och nu blir det. Nu är Oh, det många som jäklar. tänker där, men Johan, kom igen nu. Inte nu igen. Kan vi inte bara spurta? Ska vi inte bara få spurta om det? Ja, äh, ni ser Johan Nej, det. Norén grillar de övriga där. Jens Eriksson går upp också i tät. Nu Erik Ljunggren. Vi får tips från Johan Limpan Lindbom där att Erik Ljunggren har en bra spurt. Det vet vi ju också. Ja. Jag har hört tidigare att han är stark i sådana avslutningar. Nu sitter han med i den här gruppen som till största sannolikhet kommer göra upp om det såklart, om ingen lyckas gå ifrån. Selfö går upp och tar tät på, ja, han går upp och rullar fram där lite lätt sådär och slår av på farten. Han vill inte öka takten avsevärt. Nej, och det är väl nu också när vi inte har så långt kvar så vill man ju kanske inte vara den som ligger framme och drar i onödan, utan blir det nu en spurt om det så vill man ju spara så mycket kvalitet som möjligt. Vi tackar också för alla fantastiskt positiva kommentarer på YouTube också att ni gillar den nya sändningen och den nya produktionen. Tack så mycket. Det betyder jättemycket. Kul att ni gillar det och att vi gör det här för att försöka förbättra eran upplevelse av det här också. Så jättekul. Tack så hemskt mycket. Men nu ska vi avgöra vem som vinner av tävlingen. Ja, Precis. det Martin Nilsson sitter med i den här gruppen också. Det är han vi följer nu. Som ju har kört väldigt bra under den här Sverigecup-säsongen. Och ligger inför den här deltävlingen på en nionde plats totalt. Och du är med här i avslutningen och kan göra upp om segern. Kör ju väldigt mycket e-cykling gör han, Martin. Och Och kan titta här nu absolut då. placeras högt idag. Nu Ja, då sticker får han lite Martin eld. Nilsson. Härligt Martin, gott att se alltså. Johan Norén förstår Ja. allvaret direkt. Ni ser brutala wattsiffran och nu ser ni också vilka höga wattsiffran ligger på. Alltså 400-500 watt per kilo. Och nu svider det rejält i Martins ben kan jag lova er. Ja, det är så grymt att se Martin. Kom igen nu. Ja, riktigt snyggt. Han Ja, har heja. Han 70 har en puls liten just nu. lucka. Finns mer att kräma ur den pulsen. 170. Ja, men nu kommer ju Liten de andra i kapp lyskorn. här också. Det är inte så långt kvar nu. Det är ju inte det, det är ju inte det. Nu är det bara dryga 1,5 km kvar att köra då utav det här racet. Så nu gäller det att man hittar en bra position. Snyggt där Martin. Lyckades inte hela vägen idag. Får se till om du kan återhämta dig lite om du, så du kan vara med i spurten här. Samtidigt som Kading placerar sig högt upp. Mattias Wengelin försöker öka takten lite här också. 6 watt per kilo nu. Nu grillar han de övriga rejält. Johan Norén förstår allvaret i detta. Han vill ju inte vara sämre han som mountainbikecyklist i vardags. Hannes Bergström Frisk går också upp. Han, Samuel Brännlund, nu ser ni ju. Nu är det de starka stora pojkarna. Och nu är det inte långt kvar. Nu är det inte långt Nej, kvar det är utav den inte här långt kvar. Sverigecup-deltävlingen nummer 4. Tills den ska göras upp. Det Och blir Johan en lång Norén går spurt. upp. Johan Norén går upp och tar en rejäl långspurt här och försöker kanske göra en sån här kilometersattack, en sån här Fabian Cancellara-attack som ju var patenterad på hans tid. Nu försöker Johan Norén göra något liknande samtidigt som Hannes Bergström Frisk också ställer sig upp på pedalerna. Det är också Selfö. Ja, nu kommer det ju attacker till höger och vänster som en julgranskula som exploderar. Vad härligt. Det är så underbart att se, men kolla, alltså Johan Norén har legat på typ 9 watt per kilo konstant. Åh, Ja, kommer nu kommer Kading som en Kading. raket! Han kommer Och som en Brännlund. raket! Åh, Oh, vart nu är de? ser Där är bakom. de! Åh, Kading kommer gå Ser förbi vi. Johan! Och vart har vi någon? Har vi någon bakom också? Någon som hinner ikapp? Nej, lite för Ja, sent det är va? Aj, det Brännlund. är lite sent.
Jag tror att vi har Keiding före Brännlund, va? Jag tror inte Samuel han inte i kapp, så att det är Johannes som tar hem det och Samuel två. Han inte ser vem som kom trea. Nej, jag var så inne också på det där att ja, jag missade det. Ska vi se om vi kan gå över till The B Group och se om vi hinner fånga målgången också på B-gruppen då. Men som sagt, Johannes Keiding tog hem segern före Samuel Brännlund. Och låter det vara osagt då vem som var trea än så länge. Vi får återkomma om det helt enkelt. Mm. Sen har vi då ska... B-gruppen. Ja, precis. Och vi ska se, spännande att se om det också blir samma strategi här också. Att man riktigt går för en lång spurt. Alltså, det var bland det galnaste. Snacka om spurtfest liksom. Ja, det är brutalt. Alltså, jag är så imponerad över alla ni som sitter där hemma och kör i stugorna. Alltså, de grymma wattsiffrorna som ni producerar. Det är riktigt imponerande och väldigt, väldigt kul att se. Martin Hurtin säljer sig på planerna över 7 per kilo nu och ökar takten lite här nu när det bara är drygt snart då 2,5 kilometer kvar att köra utav den här tävlingen. Ja, det är underbart. Martin Hurtin som alltså står bakom iMove och Cancer och sitter just nu då på Gotland ute i sitt skjul. Och tror jag har snö utomhus till och med. Trycker på här men jagas nu, ser jag. Nu kommer de närmare. Så tryck på Martin, du orkar mera. Det är Lukas Börjes bland annat där som jagar hårt tillsammans också då med Allan Myhre där som vi pratade lite tidigare om. Ja, Allan har ju varit otroligt aktiv genom hela loppet och, så att det är inte oväntat, men Martin kommer tillbaka. Och så ser vi också att Frank också ligger här och positionerar upp sig på andra plats här. Vill väl inte släppa iväg Martin för långt här. Jimmy Hultin också som ligger på en tredje plats inför dagen. Högt upp placerad inför avslutningen här. Ligger alltså på en tredje plats totalt i Sverigecupen. Och har ju kommit på en tredje plats som bäst hittills i årets Sverigecup. Precis, nu ser vi Berglund som ligger fram en kort stund innan Svensson och Nordqvist byter av. Det är så skönt att se på de här loppen konstant, liksom bara byter och trycker och levererar fina, hårda wattsiffror. Det är verkligen ingen vila och återhämtning här inte. Nu kommer Frank Ericke också och så har vi Nilsson som trycker på. Frank Kirke är ju som från e-sport Raceton, det är han som leder totalt inför dagen i Sverigecupen. 142 poäng totalt. Precis, jag tror att vi har Stefan Larsson där också uppe tyckte jag såg. Åh, nu sticker Hellström! Nu sticker Hellström! 9 watt per kilo! Nu blir det gas av, 10-11! Ah, Lilja ser ju att det här måste vi fixa till, eller hur? Trycker på! Inte så långt kvar nu för de här heller. Hittar inte just nu vad Hellström ligger i totalen inför dagen. Men just nu så kör han fantastiskt, fantastiskt bra alltså. Ja, han kör väldigt bra. Trycker ju 7,2 watt per kilo och... Det är ingen bakan för honom som trycker de här siffrorna och nu har han 4 sekunder. 4 sekunder ner till de jagande så att de trycker inte lika. Nu trycks det högre siffror. Nu börjar Hellström bli lite trött så nu kommer Eld och Börje så trycker faktiskt. Nu trycker de mer än vad Hellström gör men som sagt han har 4 sekunder. Kommer de i kapp? Ja, vi får se. Han ligger på plats 31 inför dagen här totalt i Sverigecupen. Ja, men nu kommer de. Kolla, det är som en julgran där bak och nu är det... Nej, det kommer ju... Allan går förbi, Egelstig går förbi, Frank går förbi. Och det är väl Egelstig före Allan och Frank? Eller vart det... Nej, det var Erik, Frank och...
Vart det Och är tajta mellan Frank och Erik Allan. Allan. Ja. Asch, vilken spurt. Ah, shit, vad härligt. Och då flyttar vi oss naturligtvis till C-gruppen, ja, och ska få också plocka dem i mål. Ni ser att det är en liten härlig gruppering här också då. Då ser vi vem det är som ligger här. Har vi inte Erik Josefsson där också, va? Tyckte jag såg. Erik Josefsson, stark cyklist. Och vi har ju också då Johansen från Out som ju ligger längst fram just nu. Och det är väl Oliver Johansen, om jag inte ser helt fel, tycker jag, Precis. som ligger och anför klungan just nu. Jajamän, det stämmer. Och då får vi se då vem som kommer att ha starkast spurtkrafter i den här gruppen. Just nu så ser Bergegård lite intresserad av, alltså Claes Bergegård då från SZ Brudpiga, ser lite intresserad av att dra upp tempot. Fantastiskt kul när vi var på den här typen av upplopp för en gångs skull också. Det blir bara sprintfest på sprintfest. Jo, men så är det. Och sen så är det ju förbannat kul, förlåt, att kunna visa alla klasserna nu i år idag också. Alltså, det är ju så jäkla kul att kunna se. Det är ju det här vi liksom har strävat efter, att vi ska kunna visa alla klasserna. Och nu kan vi göra det på det här sättet. Och det känns fantastiskt roligt alltså, att kunna ta alla cyklisterna i mål. Riktigt kul. Ja, väldigt roligt. Nu försvann, vad heter det faktiskt, Jan-Erik Järliden från min bild, så jag vet inte om han också fick något tekniskt problem eller inte. Eller om, så att, nej, där är han tillbaka. Skönt. Jag blir alltid så orolig när att någon cyklist ska råka ut för något tekniskt problem när det är så lite kvar också. Det blir, tycker så synd om dem. Ja. Men som sagt, inför den här Men dagen då så leder Erik Josefsson totalen i C-klassen före Jonas Florin ifrån Seco Fix och Christian Olsson ifrån Team Swedish Swifters Team Swedish Races är på en tredje plats inför dagen. Och det ser ju faktiskt ut då som att Järliden är lite sugen på, alltså Jan-Erik Järliden, och trycker på lite extra, håller uppe tempot. Men vi vet ju att det här är en lång spurt och det kan skifta så många gånger. Till och med de här sista metrarna skiftade. Det är ju det som vi har snackat om tidigare, just det här med tajmingen och så, som vi pratade väldigt mycket med Jon Värme när han var med, som är en erkänt duktig sprinter inom e-cykelsammanhang. Just det här med också hur man ska tajma spurten, att man måste träna väldigt mycket på det. Det är ju oerhört, oerhört viktigt. Det kan se ut som att man har en lång, lång lucka, men är det speciellt uppför och man går på rött länge, då kan man bli uppäten fort när de som har sparat krafterna inför slutet kommer fort på slutet. Ja, absolut. Ja, nu ser vi att Florin har fått en lucka på en sekund ner till Wikman och Josefsson. Alltså Jonas Florin från Seco Fix. Ja, spännande att få en liten lucka, men vi ser också att Wikman jagar och Erik Josefsson också vill ju inte släppa naturligtvis. Andreas Wikman ligger på 11:e plats inför dagen, 102 poäng. Frihus tävlar för Team Swedish Swifters. Just nu anför han klungan, jagar och Jonas Florin från Seco Fix, Helsingborgsklubben Seco Fix, den så gröna klubben. Och just nu så ligger han alltså på 2:a plats i totalen, men nu är han ikappkörd av klungan här med dryga strax över 2 km kvar att köra. Ja, men absolut, och det är kul att se också att det är en sån stor grupp ändå som håller ihop ända in i mål. Vi ser också att annars de är ganska utspridda. Vi ser, tittar på hur det ser ut över hela banan och några är faktiskt kvar lite betydligt längre ner i banan, så att den här gruppen har gjort ett bra jobb att kunna hålla ihop så länge. Och nu är det som sagt bara det jobbigaste och göttaste kvar. Precis. En sån här liten uppförsbacke. Det är härligt.
Ja, Ja, nu men sparar precis. de lite på krafterna här, ner försörjningen i den här gruppen. Nu är det ganska så exakt 1,5 kilometer kvar att köra, så nu gäller det att skaka ben, få igång de sista krafterna man har kvar och så är det en sista kraftökning då innan man är i mål. Ja, precis. Så, ja, det kan gå lite grann hur som helst här också. Vi får se vem vi kan chansa på eller vem vi ska tro tar hem det den här gången då. Jag håller lite varningens finger där för Erik Johansson. Tror han kan bli farlig. Erik Josefsson kanske du tänkte på? Kan det Ja, vara men förlåt, naturligtvis. Erik Josefsson nu som leder inför dagen har vunnit en tävling och varit trea på en annan. Mats Kärp var det vi följer där, ligger fyra i totalen inför dagen. Har vunnit en utav deltävlingarna under årets Sverigecup har han gjort, Mats. Nu ligger han väl placerad här för att försöka ta ytterligare en etapp eller deltävlingsseger då. Han vann ju den första deltävlingen när det begav sig. Och då körde vi ju Three Little Sisters, ett varv på 38 kilometer. Den sopade han hem, Mats Kärp Men före nu Mats Nilsson trycks det och på Erik här. Josefsson. Kolla! Där, nu trycker Erik det han har. Och frågan är då, har han gått för tidigt eller är det helt rätt timing? Ah, nu kommer de! Nu kommer Nilsson och Lundberg också. Och det är väl Lundberg va, som går förbi Daniel Lundberg. Före Nilsson och sen ska vi se då om det är Erik som blir trea. Jajamän. Ja, tuff, riktigt tuff och snygg spurt där då bland de tre måste jag säga. Och då har vi bara en grupp kvar och det är inte vilken grupp som helst utan det är våran D-grupp som befinner sig här. Och här har det hänt saker. Här har Patrik Clifford och Vik gått loss och de har faktiskt en lucka på hela 28 sekunder, alltså Emil Vik och Patrik Clifford. Så att de här har dragit ifrån övriga cyklister. Kanske inte helt oväntat med tanke på hur duktiga de är. Det är ju två av de cyklisterna som ligger bland de högst uppplacerade i totalen. Emil Wikius som från Västerås som leder totalt inför dagen. Patrik Clifford ligger på en delad sjätte plats tillsammans med Martin Björkvik, gör han. Men ja, de kör bra nu. Med Emil Wik är nog mannen att slå här idag från Västerås Cykelklubb. Har ju vunnit två stycken deltävlingar hittills under den här Sverigecup-sessionen som vi har haft. Ja, men det tror jag absolut och som sagt de jagas ju då av Henrik Björk och Marcus Bjerre men de kommer inte att hinna ikapp. Det är 31 sekunder ner till dem så det kommer inte att ske och jag tror precis som du säger att Emil Wik kommer ha nog bra koll på det här tror jag. Det är han man ska slå helt enkelt. Vi får se om hur Patrik väljer att lägga upp det här också. Men det är såklart det. Men kan ju ha en dålig dag. Patrik kan ha en väldigt bra dag. Så är det ju. Men de hjälps åt bra med dragjobbet här ser det ut som. Med dryga 4 kilometer kvar att köra då utav den här fjärde deltävlingen utav Sverigecupen. Lite senare ikväll också så kommer det ju vara damklassen också. Som kommer köra samma tävling samtidigt som vi får lite siffror här på Patrik Clifford som just nu anför den här duon då. En bit över 200 watt, 170 i puls och bra kadens, runt en 80 kadens. Absolut. Nej, vi har ju ett spännande damrace att se fram emot också. Och ja, där har vi en väldigt intressant fight. Så att det ska bli kul att se vad de presterar på den här tuffa banan också. Bra kört ändå måste jag säga av alla grupper och alla herrar som har kört så här långt. Det är riktigt kul racing och aggressiv körning från alla grupper. Verkligen. Får Patrik en liten lucka här?
Ja, en liten lucka, men jag tror Emil har koll på det. Emil Wik, alltså från Västerås Cykelklubb, som ju har två deltävlingar hittills i Sverigecupen. Ni ser, en bit över 40 km i timmen. De har varit ute i 54 minuter strax, har de varit. Eller lite över 54, snart 55 minuter ska sägas. Och nu är detta så har de 3 km kvar att köra drygt. Här har ni också då andra gruppen, den här duon, där Bjerre har fått en liten lucka nu. Inte så stor lucka, men ner till här Björk. Som, ja, de har ju en bit upp till Vik och Clifford i tät. Men ja, lite har de faktiskt plockat in. Ja, de har plockat in nästan 10 sekunder så att det går lite fortare här bak just nu. Det gör ju det. Marcus Bjerre som ju ligger på en tredje plats totalt inför dagen. Och Henrik Björk från Hörbys EK ligger på en åttonde plats totalt inför dagen här. Är det nu som hjälps åt för att försöka då ansluta upp till Patrick Clifford och Emil Wik som just nu är i tät. Ja, det ska bli spännande att se hur de tänker disponera slutet nu. Det är inte så himla långt kvar utan man ska egentligen bara upp till de här långa rakan sen och så får vi se vilken taktik det blir den här gången. Om det blir en lång spurt eller om de följs åt och det blir en mer kortare och explosiv spurt. Men vi har ju fått sett helt makalösa spurtavslutningar så att det här har varit riktigt kul att titta på. Man kommer behöva titta på YouTube-filmen sen flera gånger för att se spurterna igen. Precis, det kanske blir en sån här klassisk duospurt där det stannar av lite där de åker och kollar på varandra och så kommer de ikapp bakifrån där och så blir det en större spurt av det. Vem vet? Det är så det Ja, brukar se ut precis. när det är utomhus. Ja, men faktiskt, det är ju nere på 22 sekunder nu som då Henrik Björk och Marcus Bjerre ligger efter så att de knaprar in. Men det är så lite kvar att jag är rätt säker att Patrick Clifford och Emil Wik har koll på det här. De kan nog skruva upp tempot också om det skulle behövas. Vi kan ju säga det också att om ni har några frågor eller funderingar kring Svecup eller någonting annat så kan ni ställa frågorna i YouTube-chatten så ska vi försöka svara på dem så gott vi kan. Och sen vill vi också naturligtvis påminna om finalen på Svecup, sista deltävlingen den 5 februari som alltså är live i Kungsträdgården och i Volvo Showroom. Precis, så Det det vill får man inte ni missa. absolut Oh! inte missa. Nu tryckte Emil på. Efter kurvan så tryckte han i ordentligt. Precis. Emil Wik verkar vilja avgöra det här innan spurten helt enkelt. Men Patrick Clifford, han säljer sig dyrt. Han krigar på. Det är inte någon stor lucka han har, Emil Wik, men det är heller inte långt kvar att köra. Nej, en sekund och vi ser också att Henrik Björk och Marcus Bjerre fortsätter knapra in lite grann. De var nere på 20 sekunder där en stund, men nu ser det ut som att avståndet växer istället. Så att, kan Emil ha avgjort redan genom det här lite rycket? Patrik har en bit upp. Han har det, men han krigar på där. Han vill ansluta upp igen till Emil Wik här och det kommer han att göra här lagom inför de sista 100 metrarna innan målgång. Och då är ju frågan vem som hade bäst taktik, Emil eller Patrik, som nu då får ligga lite grann på hjul här också när spurten startar. Men han har de där ärliga metrarna kvar upp till Emil där, alltså det är... Inte Ja. riktigt i suget. Och där får man väl Nej, se vid kom igen nu. portalen. Nu är det inte långt kvar. Nu är det inte långt kvar. Ska Patrik Clifford Nej, ta men sin visst tar första Patrik in lite grann seger? va? Han tar
Han tar in, han knaprar hela tiden centimeter för centimeter. Kolla, han kommer ju. Ja, nu Nu sätter han in ställer han sig på spurten. pedalerna. Oh. Ja, kan Emil svara? Nej, det Nej. går inte. Utan titta, Patrik seglar iväg och tar hem segern. Snyggt kört får man säga, va? Verkligen, verkligen snyggt kört. Och samtidigt då ska vi också passa på att ta in då Marcus Bjerre som har kört ifrån Henrik Björk också med 5 sekunder. Så att Mark, eller vad säger jag nu? Jo, precis. Marcus Bjerre går in där före Henrik Björk. Och då tror jag faktiskt att vi har alla resultat. All the results kommer upp. Här har vi då ställningen i A-gruppen. Och som vi kunde se då så var Johannes snabbast före Samuel Brännlin och Erik Ljungars blev trea. Där ser vi. Snyggt avancerat. Också väldigt snyggt kört utav Daniel Pinto ju, som tappade kontakten med första gruppen och fick jaga tillsammans med Rickard Larsén, kommer ikapp och ändå får till en sån bra avslutning och räcker så nära till pallen, men blir en fin fin fjärdeplats för Daniel Pinto då. Det tror jag han är nöjd med faktiskt. Johan Norén blir femma, sämsta resultatet för honom hittills under Sverigecup-sammanhangen under den här säsongen. Han spände bågen rejält på slutet där, men det räckte till en femteplats idag. Han ville säkert ha med sig mer, men ja, räkna med att han kommer tillbaka, Johan Norén. Precis, och också otroligt bra kört av Jakob Björklund som fortsätter fylla på poängen i Sverige Cup. Jättefin placering idag, bra kört också. Oskar Persson, fin sjunde plats. Jerry Eriksson var uppe där, visade framfötterna rätt ordentligt också, kom in på en fin åttonde plats. Tord Alenjung, nia och Viktor Lychou, tia. Då ska vi se om vi har poängen för grupp B också då. Då har vi B-gruppen här och då har vi Erik Egelstig som då lyckades spurta hem där segern före Frank Gerek och Allan Myhre. Riktigt getingbo här måste man säga, verkligen. Kolla tiderna också, samma tid på alla tre första. Sen har vi Tajt om. Niklas Junvald. Ja, väldigt tajt om det. Femma Dennis Berglund. Sexa Robert Egelnor, sjua Robert Enemård, åtta Andreas Gustafsson, nia Johan Lantz och tio Peter Eld. Men titta på tiderna också, då förstår ni, ett rejält tajt lopp alltså. Så bra kört där i B-gruppen. Ska vi titta på resultatet i C? Vi ser om vi har C-gruppen där ja. Och då är det ju Daniel Lundberg som vi kunde se tog segern före Mats Nilsson och Erik Josefsson som kom in på en fin tredje plats. Bra kört där också. Jan-Erik Järliden framme där och stötte några gånger men fick ge sig till en fjärde plats. Christian Olsson, bra kört. Christian, femma. Jonas Florin, sexa. Oliver Johansen, sjua. Mats Kärp, åtta. Claes Bergegård, nia och Daniel Björkman, en fin tionde placering. Riktigt, riktigt bra kört i C-gruppen och sen avslutar vi med D-cyklisterna då. Men där får vi säga Oliver Johansen, alltså 12 år och Ah. blir sjua i C-klassen. Ja, det är grymt, Oliver. Du gör det riktigt, riktigt bra. Kul Ah. att se. 12 år alltså är med och kör så här bra i C-klassen. Riktigt, riktigt bra och tryggar kanske återväxten då inom e-cykling. Så att det känns väl alldeles lysande, måste jag säga. Då ska vi se om vi har D-group. Och där dyker de också upp då. Otroligt snyggt spurtat av Patrik Clifford, måste jag säga. Han gjorde den där sista avvägningen väldigt, väldigt fint. Och kunde precis ta sig förbi Emil Wik som får se sig besegrad den här gången och bli en andra plats. Trea då Marcus Bjerre och fyra Henrik Björk. Och sen har vi några cyklister som är kvar ute på banan också ska vi säga.
Precis, Så att Patrick då ska Clifford, vi som jag väl sa ta lite och... fel. Jag sa lite fel om Patrick Clifford, för han har ju faktiskt vunnit en etappseger eller en deltävling hittills i Sverigecupen och har en tredje plats. Spurtade ju mot Emil Wik som har två stycken segrar. Så nu har de två stycken segrar var då under årets Sverigecup, Patrik och Emil. Så ja, det kommer nog bli en hård fight om det. Var så säkra på om detta. Ja, riktigt, riktigt spännande. Jag hoppas att ni har njutit lika mycket som vad vi har gjort, för det här var riktigt kul. Det var bra racing, bra produktion, kul att få se så många cyklister och följa så många olika lopp. Nu ska vi ladda inför damernas lopp som börjar klockan 8. Men vi ska ta en liten paus och det kan ni också göra. Antingen så låter ni damerna hoppar på sina cyklar eller så hämtar ni chipspåsen eller något annat gott att äta. Så kommer vi att komma tillbaka till sändning ungefär 19:50 är vi tillbaka för att snacka upp damernas lopp lite grann och titta på banan. Så att ja, vi passar på att andas lite grann och så sen så syns och hörs vi igen 19:50. Men ni kan ligga kvar här. Vi kommer att ha en liten pausbild, så ligg kvar här i och titta så syns vi igen 19:50. Så vi syns då. Tack så mycket för nu. A little short break then.
Wow, jag är fortfarande lite så där blown away av introt, hårdrocksmusiken som pumpar in så här. Väldigt häftigt att höra. Varmt välkomna tillbaka ska ni vara till Svea Cup race nummer 4, och nu är det ju då damernas tur att göra sitt race. Vi har ju precis följt herrarnas rafflande tävlingar och vi lyckades ta i mål alla fyra grupperna. Fantastiska resultat där. Men nu ska vi alltså tillsammans med min fantastiska kollega välkommen Anders Ek till sändningen. Tack så mycket. Kul att vara här och riktigt kul att få kommentera här tävlingarna som vi precis körde. Hoppas att många gillar, ni som såg det nu, att vi visar A, B, C och D-klasserna, målgångarna på alla, och att vi även får upp resultatet så fort som vi fick. Detta gör vi ju nu tillsammans med Next Level Streams, som är vår nya streamingleverantör till Svea Cup här nu. Så ja, det känns verkligen som att vi höjer det hela en nivå nu med detta. Och ja, det är som du säger, Conny, fantastiskt kul. Ja, nej, men det är jätteroligt. Och vi har ju som sagt en hel del tävlingar kvar på Svea Cup. Det här är ju race nummer 4. Så vi kanske ska titta också på de kommande tävlingarna. The next races that we have scheduled. Och så där ser det ut. Precis, det gör ju det. Det är 5 stycken deltävlingar som vi kör nu efter juluppehållet. Det är ju idag då, den 8 januari, ett scratch race. Först i mål är det som gäller här på Richmond. Och det är Richmond Reverse-banan, den har vi kört tidigare i Sverige Cup-sammanhang. Då har vi kört den åt andra hållet, som jag minns senast. Nu kör vi 2 varv idag, 32,3 km tror jag det är, om jag inte helt ute och cyklar. Som körs idag. Och sen den 15 januari då, nästa måndag, då kör vi ett poänglopp i Skottland, The McIlvine Jain, och det är ett varv som vi kör där. Och sen 22 januari så är det då återigen ett tempolopp. Har man inte kört det första tempoloppet, ja Conny, då ska man se till att köra det andra. Varför ska man köra det andra? Jo, det är viktigt, för att i totalen så måste man ha gjort minst ett tempolopp. Så att om ni missade förra gången eller var sjuk eller någonting sånt, så boka in den 22 januari i kalendern, för det loppet vill ni inte missa. Precis, och det går alltså den 22 januari. Sen den 29 januari då kör vi igen ett scratch race i Makuri. Ett ganska så långt lopp, över 40 km ska avverkas då. Och sen så avslutar vi då den 5 februari plats i Kungsträdgården i Stockholm på Volvo Cars Showroom där uppe. Då kommer vi köra live där uppe, och då vill vi såklart att så mycket folk som möjligt kommer. Wahoo kommer vara där, vi kommer vara där, det kommer vara massa med folk, det kommer... Ja, det är mycket på gång också som kommer hända där, så missa inte det 5 februari, alltså måndag kväll i centrala Stockholm. Då går avslutningen utav Sveakuppen. Så där har ni de återstående, men ska vi ta och kolla då på today's course. Mm. Och alltså så ska vi då köra i Richmond, en gammal god VM-bana som alltså ska avverkas åt andra hållet idag. 32, lite över där kilometer totalt, med 315 höjdmeter totalt är det som ska avverkas för våra damcyklister här. Och det kanske inte låter så mycket, men med de här branta rackarsbackarna så blir det jobbigt och suger rejält i benen. Ja, alltså precis. Vi har ju 2 väldigt branta backar och väldigt tätt också precis i början på loppet. Sen kommer den här lite längre sega backen och så sen en ganska platt avslutning. Men det jag måste säga var imponerande, det som var extremt kul att se under herrarnas lopp, var ju den här aggressiviteten och spurtvilligheten även på sista platten. Det hände ju extremt mycket de sista kilometerna, så att det ska bli kul att se om vi kan bli samma sak på damsidan. Mm, absolut. Det ska bli intressant, och sen också vet vi att det
Eller de flesta klasserna har ju, eller i herrklasserna då, så avslutades ju i spurter. Så mycket talar vi för att det kanske blir så idag också i damklasserna. Men den som är med får se totalt inför dagen. Leder Mika Söderström, som har ju kört fantastiskt bra. Två andra platser har hon tagit under de inledande SweCup-deltävlingarna och en seger. Den kom i den senaste deltävlingen för Mika Söderström. Johanna Tidholm ligger på en andra plats. Nu pratar vi alltså A-klassen från e-sport Race Team. Och trea ligger Lisa Hermansson i totalen i A-klassen. I B-klassen så leder Karin Vinell före Helena Smederöd. Och så har vi Emelie Sjögren på en tredje plats. I C-klassen så är det Åsa Danell från Seco Hymer som leder före Anna Skog och Anna Kindberg. Och i D-klassen så är det Cecilia Lindqvist före Johanna Wikman och Jonna Westerlund. Där har ni alltså topp tre i de olika klasserna inför dagens race, som inte är långt borta att starta i detta nu. Nej, men precis. Vi ställer oss väl i starting pen och tittar på cyklisterna, så får vi se. Och det är glädjande att se också att vi har tillbaka Åsa Fast Berglund också på startlinjen idag. Riktigt kul. Åsa ju som besitter en väldigt, väldigt fin spurt framför allt. Så hon kommer säkert vara högt uppe placerad om vi får se om det räcker hela vägen till en seger då i dagens tävling. Vi vet ju som sagt att Mika Söderström är i en väldigt, väldigt god form. Jag har fått lite meddelande då också att Gabriella Nordin till exempel är förkyld, så hon har inte möjlighet att ställa upp. Har ju också varit väldigt aktiv. Det är väl nackdelen med julledigheter och nyår och sådana saker, att det kommer också en del virus och sjukdomar som stör. Men då är det ju tur att man inte behöver räkna alla 8 lopp, utan det är som sagt de 5 bästa och minst ett TT-lopp. Precis. Men vi har ju Mika Söderström anmäld till idag. Vi har också Johanna Tidholm. Men vi har Emma Belfort med idag också. Anna Embring, svenska mästarinnan i e-cykling, också med idag. Anna Svärdström, Hanna Danell, Evelina Bermand. Ja, ni hör själva. Det är ett starkt startfält här i A-klassen som alldeles strax då ska ge sig av. Nytt också nu då för de som inte tittade på herrklassen är att vi kommer visa ifrån alla olika klasserna här ikväll också, vilket vi tycker är oerhört kul. Så sitter ni där hemma så kommer ni alltså kunna följa era nära och kära som kör i de andra klasserna när vi då är igång för den fjärde deltävlingen av Sverigecupen 2023-2024. Ja, äntligen höll jag på att säga. Och vi ska också tipsa om det att snart kommer jag också skicka ut intresseanmälan för de som är sugen på att köra SM i Luleå. Och för det som inte har hängt med alla svängar där så kan vi också säga att SM i Luleå kommer ju att gå på plattformen Swift, alltså samma plattform som vi kör här och nu. Och det ryktas till och med om att Swifts VD kommer att vara på plats. Så vi får se om det blir så eller inte. Nytt för i år är också att alla som kommer till Luleå kommer att få köra samtliga 3 lopp. Så att kommer man med dit så då får man köra alla 3 lopp. Ja, det blir fantastiskt kul när vi kommer samlas uppe i Luleå. Man får väl inte säga Luleå när man är norrlänning som du, är det så? Man måste väl säga Luleå. Ja, jag vet inte. Det är konstigt hur vi själva lyckas släta ut våran dialekt, tycker jag. Men annars så brukar det vara Umeå och Luleå. Ja. Johanna Tidholm följer vi nu från e-sport Race Team som ju har kört bra under den här Sverigecup-säsongen. Nu ligger hon fint placerad mitt i fältet här. Ja, vad ska vi tro om dagen då? En sak som vi nog kan vara säkra på det är att någon gång idag i alla fall så kommer säkert Emma Belfort att attackera ganska så hårt i någon av de här stigningarna för att försöka skapa någonting. Det är nog en lågoddsare. Tror du det? Ja. Det var ju väldigt oväntat liksom. Nej, men absolut. Det måste man väl säga att
Jag skulle kunna tippa att hon kommer gå stenhårt i de här stigningarna och backarna som erbjuds faktiskt. Så att det ska bli jättekul att se hur de andra svarar upp på det här. Vi har ju så otroligt starkt startfält idag så att ja, det kommer bli kul det här tror jag. Det kan bli en jättetuff och härlig kamp. Caroline Augustsson från eSport Race Team såg ni följde där, fick lite siffror på henne. Samtidigt då som Emma Belfort ställde sig upp på pedalerna. Vad var det jag sa? Tidigt in i Första loppet backen. alltså väljer hon nu att attackera första backen. Då väljer hon att gå stenhårt. Hon kom långt bakifrån där och attackerade. Mika Söderström förstår allvaret direkt och klistrar sig på bakhjulet där. Samma gör ju också Hanna Danell ifrån Team Swedish Swifters Specialized Concept Store. Emma Belfort ju sedan några veckor nu som har bytt e-sport team, kör ju numera för e-sport race team, har ju bytt då ifrån Team Swedish Swifters. Så det är klart det är en liten kamp mellan de här också nu när hon har bytt team då. Ja, och det och går fortsätter att grilla hårt här. Ja, vi ser siffror upp mot 7 watt per kilo och Mika täpper ju till den här luckan bra. Man vill gärna vara med över den här lilla knixen som är här för sen blir det utförkörning av och det är inte jättebra att ha den här lilla luckan ner nu till Hanna och Johanna som ligger liksom en sekund bak. För nu får Emma och Mika faktiskt lite, ja, åka iväg själva här. Mm. 190 puls. Och hon får trycka direkt när det är platta till här nu så ser ni själva det. Hon får trycka ganska höga watt alltså för att hänga med i farten till Belfort. Om ni kollar bakåt där, det har redan nu blivit en ganska så stor lucka. Mika Söderström väljer då att gå upp och anföra den här gruppen och hålla fart. Och hon förstår nu här att hjälper jag Emma så kanske hon inte kommer köra överdrivet fort i nästa stigning. Och då kanske vi kan hjälpas åt här och gå ifrån de övriga. Ja, bra kört där utan Mika faktiskt gå fram och visa sig lite och visa liksom Emma att jag vill vara med och köra med dig. Riktigt snyggt samtidigt som Emma då går upp och anför nu över 7 watt per kilo alltså. Ja, och vi ser ju nu att nu ligger Åsa Fastberg Lund först i den här jagande klungan och de trycker ju på bra men de levererar faktiskt högre wattsiffror längst fram Emma och Mika och har 7-8 sekunder faktiskt. Redan, och då snackar vi att vi har kört 3 kilometer så de har ungefär 2,9 mil kvar att köra. Ja, men vi misstänkte ju också att det skulle hända grejer här i de här backarna faktiskt. Kolla, det utökas hela tiden nu. Det är uppe i 11 sekunder redan. Vem utav cyklisterna där nere ska försöka täppa till den här luckan? De måste ju redan nu försöka hjälpas åt här och göra några kraftansamlingar för annars så kommer det sväva iväg här. Det kommer bli stora tidsdifferenser annars idag alltså. Ja, det blir ju det och särskilt nu också när de är två stycken som är så starka som Emma och Mika är så kan de ju hjälpas åt lite grann, få lite hjälp av varandra och nu när de dessutom trycker på utför så är det svårt att gå i kapp också för klungan här. Mm, verkligen. 14 sekunder. Och ni ser Emma Belfort nu uppe och borrar i tät. 180, runt 200 watt. Och då ska vi säga att Emma hon är lätt i kroppen. Så det är höga watt hon producerar. Ja, men absolut. Och som sagt, de har ju nu då de här backarna vi går in i. Så att det är tufft för de här nu. 12 sekunder har de att kämpa i kapp. Åsa Fast Berglund är det som verkar som att det är hon som får ta mycket ansvaret i den här gruppen och hålla uppe farten. Hon behöver ju också hjälp om de ska lyckas täppa till den här luckan till Emma och Mika. För det är alltså två av de bästa e-cyklisterna vi har i det här landet just nu som är i front alltså och borrar på. Och då måste de hjälpas åt där bakom. Och de har ett bra samarbete här framme har de när det är Emma då som är i tät och anför den här duon. Ja, alltså jag skulle nog våga påstå också att vi till och med har
två av världens främsta damcyklister som ligger där framme nu och borrar på. Så att det är ju inte lätt heller för de här som jagar att haka på. Men vi har en svensk mästarinna och vi har väldigt mycket duktiga cyklister här också. Det ska bli spännande att se vad Åsa och Johanna har i kikaren. Nu ligger längst framme nu båda två. De det är ser att du ju tar de där in lite grann nu också. Ja, det är klart, de ser ju de där framme också nu på de här lite plattade partierna. Och det är klart att då får man ju lite extra motivation också. Och då vill man ju försöka plocka in dem där. Men det är ju nu det gäller. De kan inte låta det gå mera tid. Så fort det går upp mot 20 sekunder så kommer de liksom att försvinna runt krönen och runt svängarna. Och då kommer de att tappa motivationen till att köra in de där sekunderna. Men 9 sekunder nu alltså. Ja, men så är det absolut. Ja, jättespännande att se. Ska vi snabbt kika in också i The B Group och se hur det ser ut hos dem. Där tror jag att Helena Smederöd ligger bra till, tycker jag ser. Jajamän, stämmer bra det. Helena Smederöd ligger där och trycker på. Här har det också spruckit av lite grann. Vi ser att det också Karin Vinell som också brukar prestera extremt bra i Svecup. Ligger ju alltid med. Vi har Johanna Palmqvist också, Emelie Sjögren som vi följer nu då. Ligger på, ser ut ganska komfortabelt ändå, 147 i puls. Va? Det skulle jag vilja ligga på om jag befann mig här. Mm. Riktigt bra Emelie Sjögren, 3 i totalen inför dagen. Har vunnit en deltävling inför den här kvällen. Hon vann ju den första deltävlingen som vi körde i Sverigecupen. Vi körde Three Little Sisters, ett lopp. Då var det hon som vann den i B-klassen. Mm. Ja, spännande att se. Jag tänker vi flyttar oss till The C-group och ser hur det går där. Jag tror att Anna Kindberg tror jag ligger långt framme där. Vi ska se, ja, framförallt så verkar det som att Anna Skog. Vi har Lena Ise ligger där framme också, ser jag. Och det är väl Katarina Rutgersson och Anna Kindberg också som ligger där framme. Det är en ganska samlad grupp här faktiskt. Allihop hänger med och många tjejer i C-gruppen också. Kul att se. Mm. Och här har vi ju också Åsa Danell som ligger där ganska bra till. Följer vi Anna Skog. Ligger och anför gruppen just nu då. En ganska samlad grupp och jag tänker att vi innan vi ger oss till täten så tittar vi in hos The D Group också. Jaha, här har det hänt grejer minsann. Titta! Här har vi en soloutbrytning redan i andra backen och det är ju då Johanna Wikman som har gått loss och har 5 sekunders ledning ner till Jonna Westerlund. Och ytterligare då 12 sekunder ner till Sofie Nordqvist. Vilken start på loppet i grupp D, va? Verkligen. Här är 3 kilometer och man har 19 sekunder. Mm. Mm. Fantastiskt kul. Och det är alltså... Mm. Får vila lite grann nu utför också. Men då går vi tillbaka till Group A och se hur det ser ut i täten om de fortfarande håller undan. Och visst gör de det. Nu är de inne i den här långa, sega slakmotan som man kanske säger på skidspråk. 5%, men det här suger det och de trycker, kolla, över 6 watt per kilo. Och det är ju precis i sådana här stigningar som jag skulle säga att Emma Belfort trivs allra, allra bäst. Så nu är det bara för Mika att hänga på när Emma sätter upp farten här och gör det fantastiskt bra, Mika, måste jag säga. För
Emma, hon som sagt trivs väldigt bra när det är sådana här långa stigningar som detta är. Där kanske hon skulle vilja föredraget lite brantare, men ja, här kör hon bra och ni ser ju själva 24 sekunder är det nu ner till de jagande, så ja, det ska väldigt, väldigt mycket till om de övriga i klungan där nere ska lyckas täppa till den här luckan. Det tror jag blir svårt, men man ska aldrig säga aldrig. Men ni ser ju själva, de utökar hela tiden i den här delen av banan. Ja, och, men jag måste säga också, jag tycker, jag menar, vi vet ju att Emma är extremt duktig i backar och gillar backar. Så, men Mika Söderström kör ju extremt bra och ganska smart här också, där hon får vila och ligga, vila och vila. Men hon ligger i alla fall på hjul hela tiden på Emma. Och här har vi den jagande gruppen då. Precis, det är återigen Åsa Fast Berglund som får ta ett stort ansvar i den här gruppen, är det? Ja, men precis som du var inne på där, Conny, jag tror ju så här, skulle Mika sitta kvar på hjulet i Emma där liksom, och vi kommer in emot den sista stigningen, då är det ju Mika, tror jag, som vinner alla dagar i veckan med tanke på det tillslaget som hon har i hennes spurt. Och ja, så gör hon rätt i det här nu, så ska hon bara ligga där bakom Emma nu och försöka spara krafter så mycket som det går. Men sen ska vi också veta det att Emma kommer ju garanterat försöka någon gång ute längs banan att försöka göra livet extra jobbigt för Mika Söderström. Så det gäller bara att vara med när de där rycken kommer från Emma. Ja, bland annat, vi har ju tre stora backar till, definitivt liksom på varv två, så att de beger sig ju in ett litet plattare parti på banan nu. Men som sagt, i de tre backarna under varv två kommer det definitivt att hända saker. Men det är ju jättekul, det blir ju en otroligt intressant lopp att se liksom hur de lägger upp där taktiskt. Och nu är ju faktiskt Mika uppe och kör och Emma ligger på hjul. Jo, men det är bra. Hon måste ju visa någonstans, Emma, också att jag vill vara med och hjälpa till med dragjobbet här idag. Du ska inte behöva göra allt. För annars så kan det ju lätt bli kanske att Emma blir lite smått irriterad och så kanske det stannar av lite. Kanske inte riktigt så, men det är klart, de måste ju hjälpas åt med dragjobbet. Helt enkelt. Mm. Ja, men... Och det blev ju som sagt väldigt utspritt väldigt tidigt. Och det här ser vi ju faktiskt nu i alla kategorier att det har blivit ganska stora luckor och skillnader. Så att det här är helt klart en bana som är tuff. Och det blir också rätt krävande när de här backarna kommer så tidigt in på loppet. Så att jag tycker det är skitkul att se nu hur de byter positioner hela tiden. Håller uppe det här tempot. Jättetufft för Johanna och Åsa och de andra som jagar då. Efter 37 sekunder upp nu. Mm. När VM begav sig på den här banan på Richmond 2015. Då var det ju på damsidan Lizzie Armistead som blev världsmästarinna i linjelopp på här, alltså i Richmond. Och på här sidan så var det ju Peter Sagan. Jag vet inte om ni minns det, ni som kollade på det, men jag minns det väldigt väl när han attackerade i den där sista stigningen på kullerstenen. Och sen körde något så himla, alltså det gick så fort på de sista kilometrarna där, så det var helt galet alltså. Peter Sagan ju som sedermera tog tre stycken världsmästartitlar. Och numera har sadlat om, som det som fint heter, i cykel och ska satsa på mountainbike, ska han göra. Får vi se hur långt det räcker i OS i Paris till sommaren för den så erkänt duktige Peter Sagan. Ja, men precis, det blir jättespännande att se faktiskt. Och nu är vi då i grupp B, där vi då har Anna Johansson som vi följer. Och hon har ju faktiskt fått en liten lucka här, hon också. Trycker på fina siffror och ja, får se hur länge hon orkar grilla de här andra cyklisterna som jagar nu då. Det är ju framförallt då Karin Vinell och Helena Smederöd och Emelie Sjögren som ligger där med flera naturligtvis. Men hon har en liten lucka. Vi får se om de lyckas äta i kapten eller inte. Det ser ut som att det är ganska kontrollerat ändå. Det ser ut att
Emelie Sjögren går upp nu och trycker lite igen, så snart har de nog täppt till den här lilla utbrytningen, tror jag. Men kul att se Anna Johansson, jätteroligt då, från Seco Hymer. Kul att se de här initiativen, tycker jag. Verkligen, det är ju sånt vi gillar. Vi ger dem sig upp för den här lilla, lilla knixen. Den här är väldigt kort. Den är bara några hundra meter och inte så brant heller. Men allting suger ju, och nu trycker Emelie Sjögren på lite extra. Nu vill hon gå i kapp Anna Johansson, och då ska vi se vad de andra gör. Det är Johanna Palmqvist som ligger. Ja, hon vill också vara med. Ställer sig upp och trycker på lite extra. Och även då Helena Smederöd, som vi också har följt live i Vardy. Jag kommer inte ihåg vilken deltävling det var, men nu sticker Karin Vinell också. Titta, jäkla vilken fart hon fick under fötterna. Va? Nu sköt hon iväg. Karin Vinell som leder totalen inför dagen från Seco Hymer. Attackerar alltså och får en liten lucka till de övriga. Ja, snygg körning här nu i B-klassen. Mm, väldigt snyggt och oerhört aktivt också. Det är det här som vi är så roligt att se, när de cyklar så aktivt och verkligen gör det där lilla extra för att skapa lite oreda i fältet. Men vi ska väl tro att de andra kanske täpper igen. Men vi har sett vissa lopp då Karin Vinell har gått loss och faktiskt bara utökat sitt försprång. Men vi tittar väl in i C Group också och ser hur det ser ut där. Där hade vi ju ganska många cyklister sist, och det har vi även nu. De här följs åt. Jag ser att det är Elena Ise som ligger långt fram här från ESRT. Vi har också Sanna Friborg ligger där fram. Också med alla, allihop är ju med, jag på säga nästan. Vi har ju också Anna Skog och Åsa Danell ser jag också i den här gruppen. Anna Kindberg och också Ann-Louise Ingvarsson är med bra. Nu är de inne i samma lilla knix som vi precis såg i B-gruppen. Men här är det ingen som riktigt vill gå loss, utan här följs man åt i en samlad gruppering. Ja, spännande. Vi skuttar över till D-group och ser hur det ser ut hos dem. Om det fortfarande är så att vi har en ensam solocyklist där, och det har vi i Johanna Wikman som nu har 13 sekunder ner till Jonna Westerlund, så att hon fortsätter se väldigt stark ut, och Jonna då i sin tur har ytterligare 24 sekunder ner till Sofie Nordqvist, så här kör man nästan ett eget TT-lopp, känns det som, i D-gruppen. Verkligen. Ja, snyggt kört. Inte så många deltagare med i den här klassen. Hoppas det blir fler nästa vecka. Men de tre som är med här nu kör ju riktigt, riktigt starkt och riktigt fint. Ja, absolut. Och ska vi då se hur det ser ut i A-group igen. Hur ser det ut för Mika och Emma? De är fortfarande långt framme och har nu 1 minut och 3 sekunder ner till den jagande gruppen. Ja, den i du. första backen alltså så satte Emma in den här attacken som bara Mika Söderström lyckades svara på och följa med. Och nu är det de två som kommer göra upp om dagens seger, kan vi redan nu då skriva upp i den här Sverigecup-deltävlingen. Sen har vi då en grupp på 5-6 cyklister är det. Där bakom då som jagar, men som nog redan nu då får ställa in sig på att försöka göra upp om tredjeplatsen och samla värdefulla poäng såklart, bland annat Johanna Tidom som ligger fint placerad i totalen inför dagen. Kan ju inte tappa för mycket poäng mot Johanna, eller Mika Söderström. Hon ligger ju tvåa Johanna inför dagen, och Mika leder ju. Så
Och sen kommer ju Emma också såklart i så fall plocka mycket poäng med tanke på att hon har en seger och en tredje plats hittills i Sverigecup-säsongen som har gått. Ja, men precis. Nu ser vi att Emma trycker upp tempot lite grann. Om ni ser wattsiffrorna också som de presterar nu så är det alltså ofattbart nästan höga watt som de kör. Här har vi då den jagande gruppen. Precis som vi sa så har de då 1,03 upp. Nu följer vi Åsa Danell. Hanna Danell menar jag naturligtvis. Förlåt Hanna. Den här gruppen är väldigt samlad just nu och vad tror du att de tänker i det här läget? Har man gett upp det nu? Det känns som att det har gått lite för långt. Man kommer inte att ta igen det här utan nu koncentrerar man sig på en fight om en tredje plats helt enkelt. Jag tror ju mycket. Jag tror det är så. Tiden tickar ju iväg hela tiden och det ska ju mycket till att de här trycker ikapp. De, vad heter det, de i tät, Emma och Mika. Fint också tycker jag, kört där utav Emma Belfort. Man såg det när man kom ut svängen här på den här långrakan nu som just den här gruppen befinner sig på. Emma ställde sig upp lite på pedalerna, hon tryckte några extra watt där. Hon vill försöka göra livet lite småsurt för Mika med de här lite små farthöjningarna. Och det är ju liksom nyckeln för henne idag, Emma. Hon måste trötta ut Mika längs banan. Vi ser nu också, hon ställer sig upp på pedalerna lite, hon får en liten smålucka. Mika måste försöka täppa till det här lite. Emma måste köra på det här sättet, för har hon med sig Mika hem, då kommer Mika att vinna det här ganska så enkelt, tror jag, i en spurt. Ja, precis. Och nu befinner vi oss ju som vi har sagt tidigare på ett lite enklare parti av banan, ett plattare parti. Så att här finns det tid att kanske inte vila upp sig, men inte kanske heller behöva ta ut sig allt för mycket. Men snart så kommer vi in i de här två första backarna där det så coolt sprack av, alltså redan efter 3 kilometer i starten på det här racet. Så att det är spännande att se vad som kommer att hända då om någon av dem försöker skaka av sig den andra och i så fall är det väl mest troligt att Emma vill skaka av sig i Mika. Jo, men så är det. Emma måste försöka skapa någonting som vi var inne på där tidigare. Samtidigt som gruppen där bakom då krigar på. Det är återigen Åsa Fast Berglund som får anföra den här gruppen. Hon får göra mycket utav jobbet. Nu går de upp emot portalen här alldeles strax då. Ett varv kört nästa gång de kommer hit och då ska det spurtas om det. Där passerar de under portalen nu med ett varv kvar att köra. Ja, men precis. Och då ser vi också att det är 1,15 upp till Mika Söderström och Emma Belfort. Så att en ganska rejäl ledning och samtidigt som vi ser också då att Ula Fekko till exempel har fått släppa den här gruppen och ligger då 2,17 efter. Så att den här gruppen har ju också betryggande ledning från någon annan cyklist. Ska vi titta in i B Group och se hur det ser ut där då? Det tycker jag. Om det har blivit några förändringar eller om det är någon som har gjort någon utbrytning eller något försök. Så vi beger oss ner till B-gruppen. Där har vi inte, där är fortfarande A-gruppen. Här har vi B-gruppen och då har det hänt saker. Då Det har det har det verkligen hänt gjort. det som vi brukar, höll jag på att säga, ha sett eller det som kan hända och har hänt förut också. Det är ju att Karin Vinell har fått den där luckan som vi pratade om sist. Hon stack ju iväg i en jäkla fart sist och nu har hon bara fortsatt och utökat den luckan. Så nu har hon faktiskt 14 sekunder ner till Emelie Sjögren som jagar tillsammans med de andra tjejerna. Så här trycker Karin Vinell på precis när vi ska gå in för varvning. Spännande. Verkligen, Karin Vinell som blev svensk mästarinna på linjelopp 2021. Vann hon ju före Hanna Johansson
Bland annat då uppe på Tierp motorsportarena. Alexander Nessmar var det ju som var trea då. Men som ni hör själva, det här är ju en cyklist som besitter väldigt, väldigt hög kapacitet. Men titta här i A-klassen vad Men som har du! hänt här nu. Mika Oj, Söderström oj, har oj! attackerat och gått ifrån. Hon har inte fått en liten lucka. Hon har fått en lucka på 10 sekunder till Emma Belfort. Den såg jag inte komma faktiskt. Vilken attack alltså. Ja, den var lite oväntad måste vi faktiskt också säga. Mika Söderström alltså har gått stenhårt i första backen och alltså fått 9 sekunder på Emma Belfort. 9 sekunder. Vi såg precis Emma komma där runt hörnet, ja. Och hon ser inte ens Mika. Titta Mika, 9,8 watt per kilo trycker hon nu. Vilka siffror hon gör, Mika Söderström. 10 sekunder. Och här är alltså Emma Belfort i stilstudie. Men alltså, ja, nu är det tungt. På den delen av banan där vi Riktigt, kanske riktigt trodde att snyggt. Emma skulle gå. Ja. Ja, riktigt, riktigt kul alltså. Ja, Riktigt, riktigt väldigt kul kul. att se. 15 sekunder alltså redan nu. Nej, otroligt häftigt att se måste jag säga. Nu kommer det ju att gå lite grann utför här. Så får vi se hur snabbt Emma trycker på här. Om hon har för ambition att försöka gå ikapp i utförkörningen och hämta igen lite tid. Men kolla på Mikas siffror. Hon håller inte igen här. Nej du, hon grillar, men så ser vi Emma ta 2 sekunder där i den där stigningen också. Hon har ju inte gett upp detta Emma såklart, men det gäller ju nu att hon inte tappar hoppet här nu Emma, utan att hon fortsätter köra hårt för att försöka plocka in de här sekunderna. Men ja, Mika kör ju fantastiskt fint. Så går vi ner till Emma Belfort här också i utförkörningen också. 4,9 watt per kilo i detta nu. Fort kör hon, 14 sekunder nu. Ja, det blir en kamp mellan de här två nu, alltså när de kommer ut på platten här nu efter den här nedförkörningen. Ja, verkligen. Det här var ju ett fantastiskt spännande och intressant lopp. Det kanske inte alls vet det, så som vi hade tänkt oss från början. Men vad spelar det för roll? Det är racing när det är som allra, allra bäst. Det är oväntat och med fantastiska insatser och prestationer av de här. Och vi ser också att den jagande gruppen har nu 1,25 upp och den anförs nu då här av Evelina Beramand som ligger längst fram. Har en liten lucka ner till de andra, men det kommer de att täppa till snabbt. Men som sagt, de har 1,27 upp till Emma. Och vi ser att Anna Hanna Danell. Danell, ganska hög puls efter den uppförsbacken där. Får väl återhämta sig lite grann här i utförskörningen. Men nu vill vi nästan se hur det ser ut där framme. Det verkar att nu är det 10 sekunder bara. De ska ju snart in i en backe till också, så att frågan är om Emma kommer att gå all 9 in i den sekunder. backen. Ja, 9 sekunder ja. Samtidigt som vi ser den här gruppen också, där faktiskt då precis där Evelina Beramand faktiskt får en liten lucka. Hon utökar faktiskt sitt försprång lite grann här. Ganska starkt tycker jag att göra det utför också själv. Verkligen. Nu är det 8 sekunder mellan Emma och Mika i tät. Spännande, nu 7 sekunder. 6 sekunder. Ska vi se, flytta fokus till the front of A. Så får vi se om vi kan hitta om jakten har börjat. Där ser vi Mika, ja, och så har vi då Emma som är bara 5 sekunder bakom nu. 4 sekunder. Ah, vi Alltså, hon ser får ju slita nu, Emma Emma, alltså, med jagar det nu. höga där. Ah, Ja, där där har vi ser ni Emma. henne. Ja, det här är ju kul alltså.
4 Ja, det sekunder här alltså för är... Emma nu upp. Det är Mika Söderström. Hon gör ju allt för att försöka ansluta fram till Mika nu. Det är klart, Emma går ju stenhårt här nu. Mika kör hårt men kontrollerat. Det här är ju en del av banan där ju Mika har fördel skulle jag vilja påstå. Så Emma får ju verkligen köra väldigt, väldigt hårt här för att försöka täppa till den här luckan. Ni ser ju själva nästan 190 i puls, 260 watt. Låg kadens går hon på också nu stundtals. Nu där innan vi växlade ifrån så var hon uppe på nästan 80 kadens, men nere på en 60 som lägst där. Hon kommer ansluta i kapp Mika Söderström här igen, och då har vi en duo i tät återigen då. Snyggt kört utav Emma. Riktigt, riktigt kul. Det ska ju bli så otroligt spännande att se nu när vi går in i den här långa sega backen som kommer nu efter det här platta partiet. För det måste ju helt klart svida och brygga igen den här utbrytningen som Mika gjorde. Men vad fantastiskt bra de kör, de här tjejerna. De är så otroligt starka. Det är så imponerande att se, och jag hoppas ni som tittar förstår vilken hög klass det är på racingen och kvaliteten på de här två tjejerna som levererar fantastiska siffror idag. Verkligen, verkligen. Emma Belfort går upp i tät nu före Mika Söderström. Ja, det kommer ju en liten backe nu. Så att nu får vi se om Emma lägger in en högre växel. Det ser ut så, va? Mika svarar bra. Vi missade ju lite den där när den där själva luckan skapades. Vi vet ju inte om det var någonting som hände med Emma just där och då. Vi kollade upp B-klassen just när det hände. Men just nu så kör ju Emma bra. Det är just de här delarna av banan som Emma måste försöka grilla Mika. Men Mika, hon släpper inte taget om Emma i första taget. Nej, otroligt starkt att kunna hänga i. Det ser ju inte jättebrant ut det här, och det är bara 5-4%, men det är så segt, och med tanke på de siffror som de har levererat så är det fantastiskt starkt att kunna hålla uppe det här tempot, för man är inte så sugen på gasa när det hela tiden kommer liksom lite svagt upp för. Ja, nu är Mika framme och visa hjulet också. Här är jag! Jag har inte skakat om igen. Nej. Fantastiskt kört. Alltså Mika Söderström och Emma Belfort. Två av våra absolut främsta cyklister på damsidan just nu. Två av världens främsta cyklister på damsidan just nu. Så att, ja, det är en fröjd att få följa de här. Men nu trycks det på där bak också. Vi ser att Evelina Beramand trycker på. Hon har ju fortfarande ett försprång före Åsa Fastberglund. Ser henne här på en tredje plats. Så att hon har behållit en lucka 15 sekunder ner till de jagande gruppen. Så fantastiskt bra kört av Evelina också, som gör ju den här resan helt själv just nu. Hon har ju ingen varken framför eller bakom sig. Hon har ju 1,22 upp till Mika Söderström, vilket kanske är tufft, men som sagt, 15 sekunder nu ner till Johanna Tidholm som ingår i den jagande gruppen, som kommer här och hjälps åt. Och ja, de här måste väl nästan försöka fånga in Evelina, va? Ja, verkligen. Hon har kört bra här och fått en stor lucka. Och jag tänker på bland annat en sån som Johanna Tidholm ju, som sagt inte får tappa för mycket poäng i totalen. Så hon kan ju inte släppa iväg Evelina för långt. Känns det ju som. Evelina som inför dagen ligger på 12:e plats. Så kanske inget riktigt hot just än då för Johannas topp 3-placering i detta nu i Sverigecupen. Men Johanna måste ju ändå plocka poäng tävling efter tävling för att kunna behålla den här topp 3-placeringen i totalen. Det är 20 sekunder upp till Evelina, och så att avståndet krymper inte, även om Johanna nu är uppe och trycker på, som kanske hörde oss och vill täta igen den där luckan. Ska vi
snabbt också se en a picture of all the classes. Så får vi se hur det ser ut i de andra också. Det är så spännande så man vet ju knappt vart man tar vägen längre. Men vi ser i grupp B här. Men kolla! Här händer det grejer i grupp B. Va? Helt plötsligt så har Karin Minell fått blivit upphämtad av Helena Smederöd och Johanna Palmqvist. Alltså, vilka lopp det sker där ute just nu. Va? Ja, Ja, riktigt kul. så mycket för det försprånget. Ja, jättestarkt av Helena och Johanna då som har bryggat igen det här. Och de i sin tur har ju då 12 sekunder ner till Emelie Sjögren. Så att det är otroligt bra kört av de här två tjejerna. Dels jaga ikapp Karin och nu då hålla ett högt tempo när de går in i den här långa slakmotan. Ja, racing när det är som allra bäst. Kommer bli en hård kamp här nu om ettan, tvåan, trean då. Och kanske vi ser, får en bild igen på all classes. Så får vi se där i C så är det fortfarande en ganska stor grupp som följs åt och i D så är det ju faktiskt då Wikman som fortfarande själv har en ganska bra lucka, Johanna Wikman alltså i D och i C-gruppen så är fortfarande väldigt många med. Vi ser ju där att det är nästan samma cyklister. Det är några som har fått släppa sig. Det är Sara Korekoxe där, Kindberg där, Friborg, Denell, Skog och sen är det väl också Lauri, va? Tycker jag ser. Och Lena Ise är också bra med fortfarande. Så att alla håller fortfarande bra tempo här. Men som sagt, vad roligt att se. Liksom, racingen lever i allra högsta grad i alla klasser. Möjligtvis förutom det då, där vi har en väldigt, väldigt stor ledning i Johanna Wikman som tuffar på otroligt starkt. Men då går vi väl tillbaka till The A Group och tittar i täten där och ser hur det ser ut. Det är ju inte så länge kvar. Nej, det är ju inte det. Tiden går fort när man har roligt. Det ska bli väldigt intressant att se hur det artar sig mellan Mika Söderström och Emma Belfort. De är fortfarande en duo i täta, vi ser det. Och Ah, det är Emma Emma som rycker lite, va? Belfort är det som försöker öka på hastigheten lite ytterligare här då. Ja, men alltså Mika är stark. Hon direkt täpper till liksom den lilla utbrytning som blir, eller det försök till liksom utbrytning som när Emma trycker upp tempot så att det här blir en giganternas kamp. Tittar vi på wattsiffrorna också, ser vad sjukt bra watt de trycker fortfarande. De är helt otröttliga. Följer vi Lite Mika siffror här då Söderström på i Mika snitt nu. Söderström. Lite siffror på Mika Söderström här. 273 watt drygt där låg hon på. 184 i puls. 96 i trampfrekvens. Hög frekvens kör hon då, Mika Söderström. Ja, ganska hög kadens måste man ju faktiskt säga. Det var, jag tror att vi ser helt andra siffror om vi kikar på Emma faktiskt. Jag skulle bli förvånad om hon ligger över 80 ens. Så att, det är lite spännande, men kan ju också vara lite taktik. Hög kadens kan ju också vara lite skönt om man är lite stum i benen eller så. Och trampa ur lite mjölksyra eller få lite ny energi. Nu nästan 100 i kadens. Men det känns ju nu som att Emma är den som har fått ta stora delar av dragjobbet här och nu är det inte långt kvar att köra heller. Är det som så att det kommer en duo eller att de är en duo nu inför emot mål här, då satsar jag mina pengar på Mika Söderström faktiskt. Ja, jag tror också att hon vinner om det blir en spurt på de sista 100 metrarna. Om det ska Emma ta hem det här så lär hon ju behöva lägga in en rejäl tempo eller fartökning redan nu snart. Ja, Ja, sen ska kolla man ju här nu veta då, det också att... kolla i B-gruppen. Ah, vad Ja. underbart! Nu är Johanna Palmqvist som sticker iväg som en raket helt plötsligt. Vilken racing, va? 2 sekunder har hon också fått.
Riktigt kul att se två hymeriter här, alltså Palmqvist och Karin Minell, två stycken före detta svenska mästarinnor. Anna Palmqvist har ju varit på kortbana-SM, har ju hon vunnit, eller varit svensk mästarinna, och Karin Minell har varit på linjelopp. Nu kör de lite taktikkörning här mot Helene Smederöd för att försöka skapa någonting. Ja, Karin, inte så intresserad av att gå upp och brygga mot sin lagkompis naturligtvis, utan ligger bara och låter Helena få göra allt jobb om hon nu ska vilja jaga ikapp. Vad heter det, Johanna som nu faktiskt har 4 sekunder ner till Helena och precis som du säger, det är lite Seko Hymer-taktik. Riktigt, riktigt kul att se. 5 sekunder nu för Johanna Palmqvist. Också hög kadens. 100 i kadens. Verkligen. Han kör bra, fina siffror här också, hög puls och krigar på bra här nu i tät. Ja, väldigt, väldigt bra och som sagt, det är svårt också för Helena Smederöd att göra det här själv. Hon försöker ju öka tempot nu, ser vi, trycker på. Ja, nu trycker hon på lite extra, nu vill hon ikapp. Höga siffror nu. Nu vill hon försöka komma ikapp. Bra fart där. Ja, då sticker Karin också. Okej, ska du lyckas gå ikapp, då vill hon också vara med. Ja, vad tror vi? De närmar sig Johanna snabbare och snabbare nu. Kan det vara så att de kommer att gå ikapp kanske? Helena ser nu att de kommer närmare och nu får Karin göra jobbet lite grann. Kan tänka mig att de är många fighter, Johanna och Karin också, mellan varandra i Seko Hymer. Absolut, men ikväll så ser det ut som att de hjälps åt här så gott det går i alla fall. Det är Smederöd som får ta stora delar utav drag i jobbet. Ja, ska vi gå över till A-klassen också? Hur ser det där nu igen? Det är inte långt kvar att köra för dem, kan Ja, det inte vara. kollade A-class. Här ser ni själva, Ja, det är bara dryga 2 kilometer kvar att köra då för våra precis. damcyklister i A-klassen. De har en stor lucka ner. Ni ser själva där också på Evelina Veramand som ju har utökat även hon sin lucka ner till den gruppen som jagar där bakom. Ni ser det höger i grafiken där. Och så Emma Belfort nu då som får hålla i fartpinnen. Mellan hon och Mika Söderström. Nu gäller det att börja samla sig lite här för snart är det dags för spurt. Lite siffror här också då på Emma Belfort. Just nu på strax under 300 watt, 181 i puls och ni ser själva där RPM då, det är ju själva trampfrekvensen. Låg frekvens har hon, 60, med jämföra med Mika som låg upp mot 100 i trampfrekvens innan då. Så det är väldigt stor skillnad på dessa två. Väldigt Får ni olika. Här siffrorna ser vi här det också då. nu? Ja, precis. Ser ni här också då att Mika, hon är ju lite tyngre än Emma också, så hon kan ligga lite lägre i watt. Hon har ganska hög puls, men sen så har hon ju absolut en mycket, mycket högre frekvens. Och det som är bra när man har hög frekvens också, det är att man har möjligheten att få ett lite bättre kipp också när det kommer till en spurt. Så ja, får se vem det är som drar det längsta strået. Det som är till fördel kanske, eller inte till fördel, men en sak som är bra för Emma Belfort är att det är en spurt som går uppför. Så det är ju ingen sån här slätspurt. Hade det varit en slätspurt då hade ju Mika sopat hem där alla dagar i veckan. Men nu är det ju ändå en liten, liten chans för Emma med tanke på att det går uppför här på slutet nu. Ja, det kommer bli så spännande det här. Taktiskt av Mika också, ligga på hjul nu bara, försöka få också den här lilla, lilla fördelen av att ligga i suget och draften från Emma. Det hjälper ju naturligtvis till lite grann, även om det kommer att vara lite svagt uppför. Så att, ja, det har varit fantastiskt bra lopp av båda de här tjejerna. Oavsett vem som vinner så har de ju gjort en fantastisk prestation. Och som sagt också jättekul att se och också då Evelina som ligger som trea då. Men nu ska det avgöras vem som blir etta och tvåa. Åh, vad spännande!
Mika Söderström har en bra position här också nu när hon ligger här. Nu Ja, ser vi nu där, ställer hon sig upp på sticker pedalen. Nu måste Emma svara. Nu måste Emma svara direkt här. Klarar hon av att göra det? Nej, hon klarar inte av att svara på Mika Söderströms fartökning. Ni ser själva vilket klipp Nej, hon hon... har, Mika, alltså. Vilket Ja, klipp nej, hon alltså. har. Det är så snyggt. Jag ser Emma inte är intresserad av att möta upp det här överhuvudtaget, utan hon inser nog att slaget var förlorat. Så att Mika Söderström vinner och Emma Belfort tvåa. Och sen så har vi då Evelina Beramand här. Och hon kan vi väl säga också kommer att gå in på en tredje plats. Det är 1,16 ner till Åsa Fast Berglund och den jagande gruppen där. Men fantastiskt bra kört av Evelina också. Starkt att gå loss Verkligen. själv, ut för det här liksom också och fortsätta trycka och mata. Otroligt bra lopp och som sagt kommer att kunna defilera i mål här helt själv. Vi har ju då 51 sekunder ner till jagande klungan. Men vilket lopp vi precis har fått sett av Mika och Emma och nu också då Evelina. Det är starkt. Riktigt starkt. Det är ju inga, om vi tittar på cyklisterna som jagar här efter också, det är ju otroligt starka cyklister som jagar, så att kunna göra det här är ju fantastiskt häftigt att se. Verkligen. Evelina som var på åttonde plats på deltävling 3 och så var hon på nionde plats på deltävling 1 i Svecup. Deltävling 2 körde hon inte. Men nu alltså så plockar hon en topp 3-placering här. Det tror jag hon kommer vara väldigt, väldigt glad över här ikväll. Kommer säkert sova gott i natt med tanke på att hon i sånt här fint sammanhang tar en topp 3-placering i Sverigecupen. Ja, absolut. Det ska hon vara jättestolt över. Och också sättet hon gör det på ska hon vara oerhört stolt över. Här har vi då de jagande cyklisterna som ska göra upp om vem som blir fyra. Intressant där mellan Åsa Fast Berglund, Johanna Tidholm, Anna Svärdström, Anna Embring och Hanna Danell. Och ja, vi ska se vem tror vi tar det här då? Ska vi tro att Johanna tar det kanske? Hon går tidigt i alla fall. Riktigt tidigt. Nu ställer hon sig upp, men ja, Svärdström ser också pigg ut. Och så kommer Hanna Danell bakifrån och kommer i slipstreamen och ja, kommer hon hela vägen fram? Hon gör det va? Jajamän, titta! Vilken sjukt bra tajmad spurt av Hanna Danell som kniper fjärdeplatsen före Anna Svärdström, och Åsa Fast Berglund och Johanna Tidholm. Det var en snygg spurt. Verkligen. Och då ska vi se, då har det hänt saker i B-gruppen igen, tror jag. Kolla här. Då har... Ja, nu har det svängt om där rejält. Det har Karin Winnell fått en lucka. Senast vi var här så var det ju Palmqvist, Johanna till förnamn, som hade en lucka ner till Smederöd och Karin Winnell. Men hon har ju blivit ikappkörd och sen så har ju då Karin attackerat och har ju nu en bra lucka ner till de två. Ja, alltså snacka om att det har svängt i B-gruppen och i deras lopp. Nu är alltså Karin Winnell då etta och så sen så ser vi också då att Helena Smederöd och Johanna Palmqvist följs åt och ja, det är väl Emelie Sjögren har en liten bit upp. Det är 3 sekunder upp till de här. Så Men det frågan är kommer hon om hon ansluta nu. orkar. Ja, det ser ut så va. Ah, nu du! Det ville de inte. Det tyckte inte Johanna Palmqvist och Helena Smederöd att Emelie Sjögren skulle få göra, utan de höjer tempot rejält då. De gör ju det. De vill inte ha upp Emelie Sjögren och det förstår jag, Nej. för att Smederöd hon ligger på en andra plats i totalen och Emelie hon ligger på en tredje plats i totalen. Så det är klart, hon vill inte ha upp Sjögren här för att på så sätt kanske tappa poäng i totalen vid eventuell målgång om det är så att Emelie skulle lyckas smita före Smederöd. Ja, men nu är det bara 1 sekund. Det är bara 1 sekund ner till Sjögren nu.
Så att frågan är om inte hon har en chans ändå att komma. Men som sagt, Karin Vinell, 24 sekunder kommer väl, kan vi säga nästan, ja, jag vågar inte säga någonting i den här gruppen längre. Det har svängt så många gånger. Men nu får vi väl ändå tro att hon ska kunna ta den här segern då hon har 25 sekunder ner till de som jagar då. Men då ser vi också att där nere har nu Emelie Sjögren anslutit till den gruppen. Så nu är de tre stycken som gör upp om plats 2 och 3. Så det är riktigt getingbo nu om plats 2 till 3. Karin Vinell alltså går mot en fin första placering. Men som sagt, det kommer att vara stenhårt mellan Smederöd Palmqvist och Sjögren. Och nu trycks det hårt där bak. Nästan så att vi skulle vilja se kampen om place 2 and 3. Vi ska väl plocka i mål Karin först här, men det kastas om hela tiden. Ni ser längst ut till höger att det tänds orangea siffror och ja, det är en stenhård fight om vem som blir tvåa och trea. Och då ska vi se vem det är som tar det. Helena Smederöd ligger först nu. Men ställer sig Palmqvist upp och trycker det hon har. Och ja, kolla, här kommer ju Sjögren också. Och snacka om en tajmat. Den var svår. Den var svår. Var det Sjögren eller Palmqvist? Jag tror att det kan vara Sjögren som var före Palmqvist och Smederöd. Men nu kan vi prata väl-timad spurt i så fall. Ja, det måste ha varit millimetrar i så fall. Och då ska vi naturligtvis gå till C-gruppen och följer dem också mot deras resa. De har en bit kvar, men å andra sidan också en väldigt stor samlad grupp. Vi får lite mer kommentarer på YouTube också. Jättekul med så mycket positiva tongångar som tycker att streamen har blivit förbättrad och att produktionen har blivit mycket bättre. Det är vi väldigt tacksamma för. Vi gör ju det här för att er upplevelse ska bli så bra som möjligt, så jättekul att ni uppskattar de förändringar och förbättringar som vi har gjort. Jättekul. Och då ska vi ta C-gruppen i mål då. De här har följts då till stort sett hela loppet, Anders, eller hur? Det har ju inte varit nästan några utbrytningar alls här. Raka motsatserna till B-loppet, där vågade man ju knappt flytta fokus ifrån. Nej, det är klart, jag har inte sett allting heller i den här klassen, men av det att döma nu så är det ju ett samlat fält här med dryga 3 kilometer kvar att köra då. Så mycket lutar väl åt att vi kommer ha en spurt i omsegen i C-klassen. Åsa Danell är det som leder totalt från Seko Hym 170 poäng, före Anna Skog 153 och Anna Kindberg på 141 poäng. Så där har ni då topp 3 inför den här deltävling nummer 4 i Sverigecupen som vi alltså just nu i detta kör. Hanna Johansson var det vi följer, eller är det vi följer just nu, ligger fint med i mitten av fältet i detta nu. Ser ni också Åsa Danell där till vänster i bild. Många som väljer att köra trondcykeln idag, Conny. Är det ett bra val, tror du, på den här banan? Ja, men det är det definitivt. Jag skulle också köra trondcykeln eller då en snabb ram med diskhjul bak. Det är ju inte några jättelånga eller stora backar. Så har man inte tillgång till diskhjul, definitivt trondcykeln som är ju den bästa allroundcykeln. Men har du en snabb ram och diskhjul så kan den cykeln vara snabbare. Så att det tycker det ser ut som att de har valt helt rätt cyklar här. Mm. Viker de neråt här då. Bara 2 kilometer snart kvar att köra då. Innan vi ska släppa loss de fria på bete. Alltså när det ska spurtas om det i C-klassen. Ja, men precis. Och det är ju lite kul tycker jag med den här jättelånga
målrakan och som också går lite uppe på slutet. Det har ju verkligen bjudit in till både långa och hårda sprintfighter som har varit extremt jämna och intressanta och roliga att följa. Så att, ja, kul avslutning på en sån här bana. Verkligen. Och efter den här deltävlingen så återstår det alltså fyra stycken. Ja, precis. Nästa vecka blir det poängtävling och så återstår det ju, eller totalt nu återstår det fyra stycken deltävlingar. Och sen har vi den sista deltävlingen som den 5 februari kommer att gå i Kungsträdgården live i Stockholm. Uppe på Volvo Cars showroom där. Samtidigt som vi då får lite siffror på Sara Carrigox som just nu ligger på strax över 100 watt per kilo. 164 i puls. Och mellan 80 och 90 i frekvens, trampfrekvens då, med snart bara 1,5 kilometer kvar att köra av den här tävlingen. Ja, precis. Och som sagt, de här har vi ju sett, har ju följts åt ganska stora delar av loppet och dagen. Så att jag tror ju inte att det kommer komma någon utbrytningsförsök nu, utan här passar man nog på att försöka följas så länge man kan in mot målet och sen spurta om det helt enkelt. Ser Lena Ise också har ju legat långt fram länge, Sanna Friborg också. Det är de här tjejerna som har gjort det idag och det är naturligtvis de som ska få göra upp om det också. Många duktiga cyklister från CK Hymer idag också som har visat framfötterna. Verkligen. En anrik klubb, de ska ju arrangera de svenska mästerskapen i både linje- och tempolopp till sommaren uppe i Linköping. Så är det så att man har semester i juli, vilket de flesta brukar ha, så kan man bege sig till Linköping och kolla på de svenska mästerskapen. Ska kolla upp vilka datum det är också, så kan vi säga det här, så kan man ju redan nu skriva in det i kalendern, eller hur? Ja, men det tycker jag absolut. Det är ju skitkul faktiskt att se de här tävlingarna live. Så att det kan vi varmt rekommendera. Hade ju glädjen att få se mycket cykeltävlingar live i Umeå i somras under SM-veckan. Och det var ju riktigt kul. Ja, fortfarande ganska avvaktande. Det är ingen som vill gå för tidigt, utan precis som vi har sagt tidigare så det här kommer att bli en spurtuppgörelse. De är många om det, men det är bara 3 pallplatser som vi har att dela ut. Så att det ska bli väldigt intressant att se vem som kommer att sticka först. Och sen se hur de andra svarar. Hur länge vågar man vänta? Man vill ju gärna komma så långt bakifrån som möjligt. Men får inte släppa iväg cyklisterna för långt heller. Vill hamna i det här draftet? Nu ser ni portalen där uppe. Det är inte så långt kvar. Vem vågar gå först? Ja, nu börjar det röra på sig. Nej, det var bara... Ja, nu tänds det upp lite fina siffror här. Det är väl Lauri som går först, ja. Cecilia Lauri. Och jäklar vilken spurt hon satt på. Och vem kommer att svara då? Ja, det är väl Skog som är närmast. Kommer att hålla? Nej, Cecilia Lauri är en otroligt vältajmad spurt före Skog och Hanna. Den var snygg du. Tog en lång och hård spurt. Så att otroligt snyggt kört av Cecilia Lauri som tar hem segern i C-gruppen. Väldigt, väldigt snyggt spurtat där måste jag säga. Och då ska vi väl se också precis hur det ser ut i D-gruppen. Och här har vi några kilometer kvar. Men det är ju Johanna Wikman som har lett det här loppet ganska länge. Och gör det före Jonna Westerlund och sen då Sofie Nordqvist. Och när de här väl liksom positionerade ut sig så var det lite grann av ett TT-lopp för de här 3. De har hållit positionerna ganska länge men otroligt starkt måste jag säga av dem att hålla det här tempot. Och som sagt Johanna Wikman, tidig utbrytning som kommer att hålla hela vägen till mål. Här har vi då Jonna Westerlund som jagar
fördelen när man kör den här banan. Som ni ser, den här hästskon som vi är inne och vänder i nu gör ju faktiskt att man ser cyklisten som man jagar. Men å andra sidan så den som ligger före ser ju också hur långt före man faktiskt ligger. Och jag tror att Johanna Wikman, även om hon säkert är ganska trött, njuter nog bara nu. För hon vet att hon kommer att vinna det här och har ju lett det så länge. Här har vi Sofie Nordqvist från ESRT-gänget som då ligger på en tredje plats just nu. Hon har 3 minuter upp till Jonna och ytterligare då 1 minut upp till Johanna. Men kommer ju att ta en fin tredje plats i det här. Så att Sofie Nordqvist kommer att bli trea, Jonna Westerlund kommer att bli tvåa och Johanna Wikman då tar hem första placeringen. Mm. Här får vi också se Johanna. Inte långt kvar att köra nu, drygt 2,5 kilometer. Vi kan väl passa på att gå in lite på, du var inne på det tidigare också Conny, nästa vecka. Då är det poänglopp igen. Ja men precis, då kommer det att bli betydligt svårare att hänga med i svängarna när vi ska börja räkna poäng och det ska sprintas och spurtas om saken. Så att alla ni som har kört idag hoppas jag är tillbaka och krigar om poängen nästa vecka. Då är det ju som sagt poäng, så att det blir den som samlar mest poäng som kommer att vinna det loppet. Det är alltså inte säkert att man vinner loppet för att man är först i mål. Så absolut passa på och kör det loppet och sen också påminner vi redan nu om TT-loppet om 2 veckor. Att missa inte det eftersom i totalen så behöver ni minst ett TT-lopp för att kunna vara med och tävla om helheten. Så det vill ni absolut inte missa. Sen kommer vi också gå ut nu med information om SM-veckan i Luleå och hur man kan ansöka och anmäla intresse om att vara med och tävla och bli svensk mästare i e-cykling. Och nytt för i år är alltså att alla som kör SM kommer att få köra samtliga tävlingar så att det blir en poängstege, så den som samlar mest poäng på de 3 loppen kommer att i slutändan stå som svensk mästare. Det blir kul. Och det sänds i SVT, bara en sån grej. Det kommer ju bli skitkul. Ja. Vilket perfekt sätt att spendera en fredag på. Verkligen. Nej, det ser vi fram emot. Det ska bli kul. Men innan dess så ska vi avsluta en Sverigecup-säsong. Och vi har ju efter den här kvällen 4 stycken deltävlingar kvar alltså som ska avverkas. Vilket vi ser fram emot. Det går fort mellan de här veckorna. Snart är det måndag igen och då ska vi köra. Ja men det gör ju det och ja, men du kan väl också påminna allihop, även om det, jag hoppas att det är någon, inte någon som har missat det, men också vad som händer då på sista Sverigecup-tävlingen. Precis, då kommer vi att köra live i Kungsträdgården i Stockholm på Volvo Cars showroom där. Det kommer komma ut mera info och lite inbjudan kring detta, men ni kan ju redan nu sätta in den 5 februari att då ska ni bege er till centrala delen av Stockholm och fira Sverigecup-säsongen med oss på plats. Och det kommer hända massa roligt där under kvällen. Det kommer bjudas på mat och tilltugg och en massa cykelsnack. Så missa inte detta. Nej, det går också rykten om att det ska vara kända cykelprofiler på plats och sånt där också. Så att, och då menar jag inte dig och mig utan andra kända personer. Så att, det är definitivt en tillställning som man inte vill missa. Och den här lokalen också, skithäftig. Har ni inte varit in dit så kommer det också att bli någonting jättekul. Men nu är det dags att plocka Johanna Wikman i mål. Fantastiskt bra kört som sagt. Hon är 1.03 före Jonna Westerlund och ytterligare då 4.21 före Sofie Nordqvist. Nu ser hon portalen där framme. Kan bara passa på att njuta av segerns sötma och defilera i mål.
som sagt oerhört stark, en tidig utbrytning som visade sig skulle hålla hela vägen och har ju en betryggande ledning i mål som blir någonstans kring lite drygt en minut då, ner till Jonna. Så Johanna Wikman från Team SZ kommer att ta hem segern i grupp D. Precis, och sen efter att vi har haft Johanna i mål här också då, så kommer vi att gå igenom de olika resultaten i klasserna från den här kvällen. Tidigare här så hade vi en herrklass också som körde tidigare med tidigare start med 18.30. Nästa vecka är det ju tvärtom, då är det damerna som startar först och herrarna efteråt. Och i herrklassen så blev det ju en rafflande spurt om uppgörelsen. Det såg ju nästan ut länge som att det var Johan Norén som skulle sopa hem det hela, men så blev det inte. Nej, det blev ju inte det, utan ja, det är lite kul samtidigt att det kastas om i ordningen också för spänningen inför totalen, men det var ju ja, extremt kul avslutning att se där, och det var ju extremt starka spurtare också. Ska vi se hur det ser ut då med, vi har en massa resultat som sagt att redovisa också, samtliga resultat från samtliga grupper. Ska vi göra så att vi nu när vi tog i mål Västerlund här, att vi vet ju att Nordqvist där kommer att bli, vi kanske skulle kunna gå in på resultaten från de andra klasserna. Yes, vi ser om the results are ready. Och då ser vi att vi har Mika Söderström som ett och Emma Belfort som tvåa, och ja, väldigt kul avslutning på det här loppet, och vilket lopp de här två gör, helt sinnessjukt alltså. Ja men verkligen, det är ju starkt utav Emma att komma tillbaka med tanke på den luckan som Mika fick med den attacken som Emma satte in i början utav loppet där, första stigningen var det hon som skapade den här duon i tät. Sen väldigt imponerande av Evelina Veravand att gå ifrån och lyckas ta den här tredjeplatsen. Låg ju länge i ingenmansland. Dagens kanske, ja, som jag säger, hon som inte lyckades idag, som har kört väldigt fint i de andra deltävlingarna, det är Johanna Tidholm. Hon är ju nog inte nöjd med den här sjundeplatsen som hon kommer hem med idag. Men hon kommer komma starkt tillbaks, räkna med det. Så en kul och intressant tävling alltså som idag vinns av Mika Söderström. Och då kan vi titta på B-gruppen. Och här svängde ju verkligen sinnessjukt mycket. Jag vill säga, varenda gång vi bytte bild så hade det hänt någonting helt annorlunda. Men till slut så var det alltså Karin Winnell som tar hem den här segern. Men vilket race de gjorde i B. Verkligen. Och där ser man ju också Emily Sjögren som ju jagade länge. Johanna Palmqvist och Helena Smederöd. Helena Smederöd försökte göra livet hårt för Emily Sjögren att komma upp till de två. Men hon lyckades täppa till den här luckan, och sen vet du vilken fantastisk spurt hon besitter, Emelie Sjögren, och lyckas ju samla krafter och ta en fin andra plats med sig hem här idag. Och det är såklart, det kommer ju betyda väldigt, väldigt mycket för henne i totalen i Sverigegruppen. Hon har ju en seger sedan tidigare, nu har hon också en andra plats med sig hem i totalen i Sverigegruppen. Ja, är väldigt roligt. Då ska vi se C-gruppen också. Och här spurtades det ju verkligen om det också, och en väldigt imponerande och snygg semilång spurt får vi väl säga av Cecilia Lauri som
som höll hela vägen. Så jättesnyggt före, tätt följt av Anna Skog och Hanna Johansson. Verkligen, Cecilia Lauri som tar sin andra seger under Sveriges, eller under Svecup denna säsongen. Har en seger och en tredje plats sen tidigare. Nu har hon två segrar med sig i bagaget. Och Anna Skog hon tar en fin, fin andra plats och sin andra plats i år. Och så Hanna Johansson då, som ligger fyra i totalen inför den här deltävlingen, tar en topp tre plats och kommer ju säkert med det då att plocka placeringar i totalen också inför nästa veckas tävlingar. Ja, men precis. Och dessutom så kan vi väl säga att det här var ju väldigt tajt grupp. Liksom. Och det ser vi på tiderna också att det var en väldigt tajt grupp i mål. Så att väldigt, väldigt bra spurtat av allihopa. Jag tror att vi kanske har D-gruppen. De resultaten vet vi ju också. Där har vi ju Johanna Wikman som vi precis såg då defilera i mål för Jonna Westerlund. Och på tredje plats kom ju då Sofie Nordqvist. Så att fantastiskt bra kört av alla i D-gruppen. Och då är det väl egentligen bara för oss, Anders, att göra en wrap-up av allt det här och liksom försöka summera den här dagen. Ja, vad dina intryck och tankar om dagen? Ja, men framförallt så känns det ju fantastiskt kul att vi har kunnat bjuda er alla där hemma på och kunna visa alla klasserna. Det här är någonting som vi har velat göra väldigt, väldigt länge. Nu har vi möjligheten att göra det med en ny streamingpartner med Next Level Streams. Thank you Damon for all the help that you helped us out with tonight. Damon ju som sitter i England och har hjälpt oss med detta. Riktigt, riktigt bra jobbat. Really good work. Och detta är något som vi kommer fortsätta med nu här ut längs den här Sverigecupen. Och ja, det känns kul att vi har kunnat ta detta steget. Det har varit bra tävlingar ikväll. Och ja, det är nog många som kommer bli sugna nu på att köra de kommande tävlingarna som finns kvar av den här Sverigecupen i år. Ja, men jag kan bara hålla med dig. Thank you, Damon. Excellent work. Och det kommer bli otroligt kul att liksom köra de här resterande tävlingarna. Och jag ser redan fram emot nästa måndag då det blir ett poänglopp. Då vi vet liksom att det kommer bli helt annan karaktär. Det kommer bli tokåka vid varenda sprint. Och det ska bli väldigt kul att försöka se vem som kommer att ta över och vinna de loppen. Det ska bli jätteroligt. Mm, verkligen, verkligen. Några avslutande ord, Anders? Du brukar ju ha någon visdom som du får avsluta dagen med. Nej, men sätt upp den 5 februari i kalendern om ni befinner er i Stockholm. Eller i alla fall boka upp den dagen att ni ska befinna er i Stockholm. Så hoppas jag att vi syns där och så syns vi om lite mindre än en vecka faktiskt. Så syns vi igen i samma kanal på samma tid. Och då är det herrarna som är först ut, nej damerna som är först ut den kvällen. Det tycker jag låter som en jättebra plan. Så från oss till er, ha en riktigt trevlig kväll. Glöm inte att titta på sändningen i efterhand. Ni som var med och körde också, otroligt roligt att kunna titta och följa sig själv. Tack så mycket från oss. Nu säger vi god kväll. Vi syns nästa måndag. Ha det bra. Tack för att ni tittade. Sköt om er. Vi hörs. Hej då! Hej då!